så glad att jag avsatte några år och gick på bibelskola, för det var väl investerad tid. Att få sitta ner varje dag och lyssna till undervisning som får en att växa, det är en möjlighet som alla borde ta. Att samtidigt få ta emot eget helande och upprättelse, det är underbart. Och sen att få vara med och betjäna andra människor med Guds kärlek och förmedla helande och upprättelse till dem, det är outstanding. Så var med du också och sök till Bibelskolan.
hör himlens ljud som fyller denna plats, och det sprider sig när vi ger svarar till dig. Jag kan höra hur du kallar mig, jag kan känna hur du rör i mig. Allt för dig Gud, vi ger dig allt. Hör vår bön, hör oss ropa ut. Bara till dig jag kan höra hur du kallar mig, jag kan känna hur du rör i mig. Hör vår bön, hör vi ger dig allt. Hör vår bön, hör oss ropa ut. Your mercy follows me, your kindness fills me.
are good to me. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans deep only reflect this truth. And in my darkness night, you shine as bright as day. Your love amazes me. And I'm living because you are good. You are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I dance because you are good. You are good to me. Let's cry your praise in my heart. Will proclaim you are good. In the sound of rain, my heart sings the praise. You are good. You are good. With a cry of praise, my heart will proclaim. You are good. You are good. You are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. I sing and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. Jesus,
lyft upp hans namn, lyft upp hans namn genom
Jag lyfter min röst, jag ger allt mitt lov. En ny sång till mig jag sjunger ut. Om allt som han gjort, om allt som han gav. Om Guds löften står kvar, han sviker ej. Vår Gud är stor, större än allt. Hans namn är högt, högre än allt. Det finns inget annat namn. Det finns inget annat namn. Sjung ut, vår Gud är större. Lyft upp hans namn högt överallt. Det finns inget annat namn. Det finns inget annat namn. Jag lyfter min röst, jag ger allt mitt lov. En ny sång i mig jag sjunger. Som han gjort, allt som han gav. Guds löften står kvar, han sviker ej. Vår Gud är stor, större än allt. Hans namn är högt, högre. Genom döden gick han segrande. Jesus övervann och död. Synden tappade sitt grepp. Det finns inget som kan skilja oss från den kärlek som har räddat oss. Genom döden gick han segrande. Jesus stor, större än allt. Hans namn är högt, högre än allt. Det finns inget annat namn. Det finns inget annat namn. Sjung ut, vår Gud är större än allt. Lyft upp hans namn högre än allt. Det finns inget annat namn. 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 Annat namn högre än alla andra namn. Är det du, Jesus?
vi välkomnar dig Jesus. Vi känner igen att ditt namn är det enda namnet som egentligen är värt att upphöja och ära och akta. Det är ditt namn som är över alla andra namn, och i ditt namn är det som vi vinner en definitiv seger, och den är redan fullbordad och klar. Därför är vi frimodiga när vi nalkas dig. Därför förväntar vi oss underbara ting, därför att dina löften är sanna och ditt namn är garantin. Och vi ber Herre nu för alla de behoven som är nämnda här i bönelapparna. Alla behoven och livssituationerna, all behovet av hälsa, all behovet av frihet, all behovet av upprättelse och hjälp och utvägar, all behov av frälsning. Tack Herre för att du är den som kan förvandla omständigheterna. Och vi ber Herre för att din vilja ska bryta igenom istället för alla dessa omständigheter som människor har hamnat i. Där verkar skymma det som är verkligheten. Men ditt namn är större än alla omständigheter. Och i ditt namn så ber vi Herre att din vilja nu ska ske. Vi överallt och i alla situationer som är nämnda här. Och det som vi har på våra hjärtan Herre utav längtan och hunger och bön till dig om att du ska hjälpa oss i våra livssituationer. Kom och grip in och förvandla dem. Bara du är mäktig att göra det, och vi litar på dig. Vi tar emot bönesvaret i tro i Jesu namn, och församlingen sa. Amen. Halleluja. Varsågoda och sitt. Känner hjärtligt välkomna hit. Ni har kommit till mirakelkonferensen i församlingen Arken. Och ni som tittar och följer oss där på internet, också hjärtligt välkomna ska ni vara. Känner med i det som sker här och gör er delaktiga i det. Vi ska ha ett ord ifrån Hebreerbrevet 1 som blir inledningsordet nu den här kvällen. Och det är ordet om Jesus, vem han är. Det finns ingenting som är så viktigt som att veta vem Jesus är. Om man inte får tag i det, då får man liksom inte tag i livet. För att vi vet ju att det står att den som har sonen har livet, och den som inte har sonen har inte livet. Och därför så behöver vi veta, vem är han då, så att vi kan ta emot honom och bejaka honom i våra hjärtan. I Hebreerbrevet 1, kapitel 1 och från första versen så står det så här. Sedan Gud fordom många gånger och på många sätt hade talat till fäderna genom profeterna, har han nu på det yttersta av denna tid talat till oss genom sin son, som han har insatt till arvinge av allt, genom vilken han också har skapat världen. Och eftersom denne är hans härlighets återsken och hans väsens avbild, och genom sin makts ord bär allt, har han, sedan han har utfört en rening från synderna, satt sig på majestätets högra sida i höjden. Det här är sanningen om Jesus och vem han är. Det vill säga, han har satt sig på majestätets högra sida i höjden sedan han har fullgjort allt det som behöver göras. Det vill säga, han sitter där nu och saken är alltså fullgjord. Det är helt klart. Det är inte någonting som återstår. Det är inte så att du och jag behöver hjälpa honom så här på något vis. Utan han har gjort alltihopa. Och vi är nu de som kan bli frälsta. Vi är de som kan bli helade, befriade, förvandlade, hjälpta. Vi är de som kan få utvägar och lösningar. Därför allsammans har han redan berett. Och vi som tar emot det, vi tar emot det i tro. Därför vi får höra vad ordet säger om vem han är och vad han förmår. Och ju mer vi hör det förkunnas, desto mer så växer vår tro, och det mer kan vi också ta emot. Så därför är vi de mest välsignade som får sitta nu inomhus i denna härliga värme och höra vad Herren har gjort. Därför att det kommer göra skillnad i vårt liv och det kommer rädda oss. Så det är så underbart. Så det där ordet vill jag bara lägga på minnet. Nu är det ju så att det är väldigt innehållsrikt, och det här ska bara vara ett inledningsord. Men det finns en hel bandserie, ska vi säga, med undervisning om de här tre verserna. Jag tror att det är 6 stycken olika undervisningstillfällen som vi gjorde. Därför att det är så innehållsrikt. Så läs det här ordet och be Herrens ande att uppenbara sanningen i det. För du, han har tänkt på dig. Alltså, och det är dig som han vill ge allt det här som hans namn står för. Allt det här som hans väsen liksom återspeglar. Han vill att du ska bli fri och hjälpt och helad och upprättad genom hans underbara gärning. Så ta det där till dig, och Guds ordet kan
du inte vara utan, för då sitter du bara som ett frågetecken. Nu ska du sitta som ett utropstecken, och Herren har tänkt det för din skull. Så då ska vi be Helena Spring komma och ge lite pålysningar. Imorgon här på Mirakelkonferensen så har vi en helt fantastisk dag. Vi får upp bilden på skärmarna och här ser vi att det är mycket som händer. Klockan 10 imorgon pitti är det Gail Claxton som börjar. Och ska vi välkomna nu här alldeles i början Suzette Hatting och Gail Claxton och Matthew, please stand up. Det är så härligt att ha Suzette Hatting och Gail Claxton här. De brinner ju för att leda folken till Jesus. Och vi törstar efter att få höra vad de har att ge för oss imorgon. Så missa inte morgondagen. Imorgon kväll klockan 19 är det Suzette Hatting som predikar. Så klockan 10 Gail Claxton. Så gör allt för att komma imorgon hit. Och sedan klockan 14 som du ser här så står det alla nationer prisar Gud. Det är ett underbart möte då vi kommer att samlas från olika nationer och sjunga lovsång till Jesus med olika språk och prisa honom. Vi har här bland annat pastor Olga Levenko och församlingen Church of the Glory of God från Minsk mitt i bland oss. Varsågod, stå upp. Olga och Minsk-gruppen, stå upp. Imorgon klockan 14 så kommer vi att höra vad Jesus gör i Minsk, vad arkens helande tjänst. Vad som händer i arkens helande tjänst i Vitryssland i Minsk. Och sen får vi också höra vad arkens helande tjänst gör i bland indianerna i Wisconsin i USA. För att vi har här Kirsti Eastwood som arbetar bland indianerna. Och vi får höra hur den helande tjänsten som finns här i arken breder sig ut till olika världsdelar. Och överallt är Jesus densamme. Han helar och upprättar folken. Och vi får också gäster från Kolahalvön och Sankt Petersburg. Det är imorgon klockan 14. Alla nationer prisar Gud. Och sen klockan 16, det står inte i programmet, men det kommer att bli bön här i stora salen för Awaken Europe som är en stor evangelisationssatsning i oktober på Friends Arena. Så klockan 16 blir det bön. Och det är ju så här att församlingen Arken fyller 30 år. Och under de här åren har flera olika talare besökt Arken. Och nu får vi en hälsning från Rachel Hickson som har besökt oss. Varsågod och sätt på hennes hälsning. Wow, Arken Church, 30 years old. Congratulations. This is Rachel Hickson and the Heart Cry for Change team. And we've had the privilege of connecting with you at various times over the last years. And we just want to say thank you for what you've invested, obviously into Sweden, Scandinavia and the nations of the world. And dear Gunnar and Linda, you must be so thrilled and proud to see this baby now growing up. 30 is a special age. We think of Jesus who was 30 when he entered the ministry. We think of David who became king, Joseph who became president. And 30 is always that landmark time when destiny you've carried suddenly becomes reality and the authority comes upon you to execute what you know you've carried. So Arken Church, we want to bless you as you celebrate 30. May this be the time when you suddenly find that all that you've dreamt of and envisioned and planted begins to stand up into its full stature and you become what you know God made you to be. Like Joseph, the president, like David, the king, like Jesus, the miracle worker and the supernatural man given to us on earth. We really bless you. Congratulations. Have a big hug from us. Dear Gunnar and Linda, we're so thrilled. Wonderful days for you in Arken Church. Every blessing. Rachel and the Heart Cry team.
Och sen ska vi se en trailer om Bibelskolan Jesus helar och upprättar. Varsågod. Jag är så glad att jag avsatte några år och gick på bibelskola, för det var väl investerad tid. Att få sitta ner varje dag och lyssna till undervisning som får en att växa, det är en möjlighet som alla borde ta. Att samtidigt få ta emot eget helande och upprättelse, det är underbart. Och sen att få vara med och betjäna andra människor med Guds kärlek och förmedla helande upprättelse till dem, det är outstanding. Så var med du också och sök till Bibelskolan. Bibelskolebroschyrer finns där ute, så ta med dig. Och känn efter, det kanske finns en liten längtan i ditt hjärta. Att du längtar till Bibelskolan, Jesus helar och upprättar. Och på fredag klockan 16 finns det mera information här i Stora salen. Om du vill fråga om den här Bibelskolan, så kom hit på fredag klockan 16. Då har vi Bibelskoleinformation. Och sen ska vi se en trailer till. Helande Löv är en kristen, inspirerande och profetisk kvartalstidning som lyfter fram Jesus som Herren din läkare, som har omsorg om hela dig, till ande, själ och kropp. Börja prenumerera redan idag. Ni har fått en lapp på stolen. Det är en sån här lapp om den här tidningen Helande Löv. För det är så härligt att kunna beställa goda nyheter som kommer direkt i brevlådan. Och man kan också beställa de här goda nyheterna till grannens brevlåda eller till arbetsplatsens brevlåda. Så att du kan ta den här lappen och fylla i ditt namn och adress och lämna den här till bokhandel. 159 kronor för ett helt år, och det första numret kan du hämta redan nu ikväll gratis om du vill beställa. Och sen är det så här att har ni sett mötesprogrammet för Mirakelkonferensen, det finns där ute i ställningen, och inne i mötesprogrammet finns en liten lapp som man kan fylla i och lämna in till konferensbyrån om man vill beställa Arkens digitala nyhetsbrev. Och vi har fått in flera lappar här, folk som har beställt nyhetsbrevet, och de lapparna har jag här. Så nu ber jag Kullbritt att du kommer hit, för att det är ju så här att vi har jättefina vinster för dem som beställer nyhetsbrevet under Mirakelkonferensen. Så nu ska vi lotta ut en retreat-dag och en temahelande dag och ett bokpaket. Så nu ska vi lotta ut en retreat-dag på härliga Sjöhamra gård. En dag då man får vila med Jesus och bara njuta av hans närvaro. Vem är den lycklige? Här står Kristina, jag tror det står Gerdin Tofte. I Tingvallagatan 4 i Söderköping. Hon har vunnit det. Grattis. Vi kontaktar henne. Sen lottar vi ut en tema helande dag. Då man under en hel dag får ta emot helande från Jesus. Inom ett speciellt tema. Ann-Marie Heinonen i Skärholmen har vunnit det. Grattis. Grattis. Och ett bokpaket. Rött och fint. Marcella Moise Hermansson i Kungsängen. Grattis. Jag har vunnit ett bokpaket. Och det är fortfarande möjligt att beställa nyhetsbrevet och delta i lottningen. Vi kommer att ha ny vinstutdelning på lördag. Så fyll i lappen och beställ nyhetsbrevet. Varsågod, pastor Gunnar. Ja, tack. Ja, det var mycket gott här. Men nu kommer det som är bättre. Nämligen att få ge istället för att få. Det är liksom typiskt kristet att ge. Så fort man kommer in i liksom den kristna församlingen så får man liksom en slags påminnelse om att man ska vara en givare. Och det är precis det som är det som liknar Gud.
att han är den stora givaren och vi lär honom. Och vi ska ta och ge nu, men vi ska göra det på ett speciellt sätt. Så vi ska gå till ett bibelvers i Matteus kapitel 18 och den 19 och 20 versen. Jag ska ta på mig ett par liksom extra grejer här. Där står det ett löftesord och vi ska handla på det här löftesordet. Jag tycker alltid det är spännande att göra det därför att det är ju någonting som handlar om vår tro. Och sen handlar det om vår lydnad till vad Herren talar också till oss. Och så här står det från 19 versen i Matteus 18. Ytterligare säger jag er att om två av er här på jorden kommer överens och att bedja om något, vad det vara må, så skall det beskäras dem av min fader som är i himmelen. Ty där två eller tre är församlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Så att det här handlar om att vi kan komma överens. Och vi kan komma överens att bedja om något i Herrens namn. Och då kommer den himmelske fadern att ge oss det som vi ber om. Och i det här fallet så tänkte jag att vi ska göra det att vi ska be om en kollekt. Och alla är ju inte beredda liksom på att kollekter liksom kan vara någonting som man ber om, utan i den bemärkelsen att man ber om hur stor den ska vara. Utan man tänker man ger kollekter och så hoppas man på det bästa liksom, kan man säga. Och blir det något så blir det något, och blir det inget så blir det inget. Men här tänkte jag liksom att vi ska ta fasta på Herrens löfte. Han säger att om vi kommer överens om något här nu då kan vi bedja om det. Och så får vi det av vår himmelske fader. Så ligger det till. Så att han har gett oss ett suveränt löfte. Och när man då vågar använda sig av det här löftet, vilket jag inte vågade under många år. Jag liksom bara läste förbi det här. Jag tyckte att det var fantastiskt tjusigt sagt. Men det var ingenting som jag vågade liksom ta liksom, till mig ordentligt och säga, ja, så här är det. Då ska jag ta bedja om det, så får jag det som jag vill. Men det här är ju så tydligt. Det står att om två av er här på jorden kommer överens om att bedja om något. Och två, det kan ju vara du och jag då. Det räcker ju. Så det är du och jag. Så alla behöver känna sig träffade av det här du. Och jag känner mig träffad av jag. Så du och jag. Och så står det, vi kommer överens om att bedja om något, vad det vara må. Det betyder vad som helst, om ni vill ha en annat sätt att uttrycka det. Alltså, vi kan bedja om vad som helst. Och då ska de beskäras. Det ska beskäras dem, jag har 1917 här av en tillfällighet. Men då ska de få det helt enkelt. Av min fader som är i himlen. Ty där två eller tre samlade i mitt namn, säger Jesus, där är jag mitt ibland om. Jesus är garantin för att det här ska kunna ske. Det här är fantastiskt, detta löfte. Och vi ska handla på det, tänkte jag. Och nu kan man säga så här att det är inte farligt att bedja. Det tror man i alla fall så länge som man mer har det som en liten ceremoni. Men så småningom så märker man ju det att bön och bönhörelser hör ju ihop. Och anledningen till att man tror att man ska få bönhörelse, det beror på att man har fått ett löfte från Gud. Och när han har gett ett löfte så håller han vad han har lovat. Och vi tror honom om det. Så vi tror att han kommer att hålla vad han har lovat. Och sedan så ber vi frimodigt om det som vi önskar i det här fallet och kommer överens om. Och för att vi inte bara ska rösta om vad det är vi ska be om, så ska jag föreslå det. Alltså. Och jag tänkte att vi skulle ta upp en kollekt på 30 000 i det här mötet. Då. Och om det skulle bli mera så är du förlåten. Men minimum 30 000, alltså 30 000. Vi siktar på 30 000. Så. Och nu det första steget som man tar när det gäller det här, precis som det när det gäller alla löften som man får av Gud, det första är ju så här, att man tror så mycket på löftet så att man handlar på det. Och den första handlingen är bön.
som man ber om det. Så nu önskar jag bara att du är med mig och ber om denna djärva summa, alltså 30 000. Och det betyder inte att du liksom personligen ska ge hela summan och ge upp hoppet om alla, att de andra liksom vill vara med. Utan du ska tänka, vi gör det. Och så gör var och en sen vad Herren manar dem i sitt hjärta och i sitt inre. Men vi måste be och sätta tro om det här först. Därför att det här är så som vi handskas med saker och ting som Herren utlovar. Vi tror på det och vi ber om det och sen tar vi emot det i den tron som vi har haft på det här löftet. Så att det löftet är liksom avgörande för att man ska kunna få tro, och det är avgörande för att man ska göra någonting åt det där med tron också, nämligen att man ber. Och ni har fått så många löften om helande och befrielse och upprättelse och hjälp och frälsning och allt möjligt. Så ni är vana vid det här. Och nu ska vi bedja om 30 000. Tror ni att ni klarar det? Om ni vinkar lite, om ni tror att man kan bedja liksom och få av Gud och så. Och det var ganska många som trodde det. Och ni andra, ni kanske bara inte ville räcka upp handen. Det är det jag tror. Men vi ber. Och sedan så tar vi emot det här och sen handlar vi på det. Så att efter det vi har bett så lyssnar vi till vad Herren säger att vi själva ska bidra med. Och sedan så tar vi in de 30 000. Så när du ger din gåva, vare sig du ger den där nere liksom med ditt kort eller om du ger troslöfte eller ger kontanter och så här. Så hur du än gör det, så när du ger din gåva så säger du tack Jesus för de 30 000. Därför att vår tro. Vi förlöser vår tro genom att säga det som vi har bett om, det är det vi ska få. Och mitt bidrag är det här, och sedan så tackar jag Gud för hela de 30 000. Så får vi märka hur Herren är en bönhörande Gud. Och är det någonting som vi försöker undervisa ut i Guds församling, så är det ju att vi ska tro att Gud hör bön. Det är liksom att andas liksom luften som vi andas i bön, i gemenskap, i bön, i tro, i gemenskap med Gud. Det, och då får vi bönesvaret. Så, låt oss be nu. Ja, himmelske Fader, vi kommer till dig i namnet Jesus och vi ber om 30 000 i kollekt. Vi tackar dig för att du är en bönhörande Gud, och därför så kommer du att tala till oss allihopa på olika sätt och storlekar av gåvor och sådär. Därför att du känner oss var och en, du vet våra resurser och våra möjligheter, och du kommer att utmana oss så att vi känner att vi blir delaktiga i det här. Och vi ska nu ta in det här gåvan, Herre, som du har manat, och så vi ska vara delaktiga i den genom vår egen gåva. Jag tackar dig, Herre, för att du talar högt och tydligt. Du ger oss siffror i sinnet som vi känner att den där summan ska jag ge. Och de har redan börjat dyka upp liksom i den ena hos den andra. Ja, de känner att ja, det här ska jag ge och det ska jag ge. Ja visst, bara var trogen mot det. Den impuls som du får, den summa som kommer till dig, och så ger du det och handlar på det i tro, så kommer vi att kunna ta emot de här 30 000 som en gåva. Jag tackar dig, Herre, för att var och en ska känna sig välsignad av det, och var och en ska känna sig delaktig av det som vi gör nu. I Jesu namn. Och församlingen sa amen. Halleluja. Prisad vare Gud. Nu så är det så att vi använder kort där nere. Vi använder kontanter, lägger i kollektboxarna. Du använder troslöfteslappar där. Så den summa som du har fått kanske inte är precis den summa som du har i fickan. Eller så har du inte med dig kortet. Men du kan alltid använda den där troslöfteslappen. Och då lägger du kopian i kollektboxen. Och så fyller du i det. Och så betalar du sen in det när du kommer åt dina kanaler där du har pengarna. Så tacka Herren för de 30 000 när du ger din gåva. Så försök att hålla med det här, ha med den här momentet. Tack Jesus för de 30 000. För vi vill liksom förlösa just den här tron på summan. För det är det som är vår mottagande gren när det gäller den här kollekten nu då. Så prisad vare Gud. Ja, jag vill bara säga tack för dig, du som är med. Och du som sitter på internet, tack för att du också är med. Och du går in där bara och trycker på ge en gåva eller kollekt eller sådär. Vad det nu stod där. Och så fyller i dina liksom meddelanden där till oss, och så får vi del av din gåva också. Gud välsigne dig. Tack ska ni ha allesammans. Och eviga
himlens källa, Kristi nåd sköljer över mig. Tack min Jesus, du satt mig fri. Du min Herre har räddat mig. Fylld utav din kärlek, använd mig, jag vill. Jag mig överlåter, din rike vill jag se. Tack min Jesus, du satt mig fri. Du min Herre har räddat mig. Oändlig kärlek, oändlig kärlek, det mer än nog för mig. Himlens källa, Kristi nåd sköljer över mig. Oändlig kärlek, oändlig kärlek, kärlek mer än nog för mig. Himlens källa, Kristi nåd sköljer över mig. Tack min satt mig fri. Du min Herre har räddat mig. Fylld utav din kärlek, använd mig, jag vill. Jag mig överlåter, ditt rike vill jag se. Tack min Jesus, du satt mig fri. Du min Herre har räddat mig. Du min Jesus, satt mig fri. Du min Herre har räddat mig. Du öppnat min blick, du gett mig mitt liv. Jag älskar dig, jag älskar dig.
tackar dig Herre för de 30 000. Den gåva som har kommit in, vi prisar dig för det. Vi ber om välsignelse för över varje givare, var en som har gjort sig delaktig efter sin förmåga och efter det som du har manat dem i hjärtat. Jag tackar dig Herre för det, att det, vår glädje ska bli stor i Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt. Jag vill säga att nu ska vi släppa loss, eller hur ska vi säga, lös eller fram, eller ja, du får komma på vilket sätt du vill. I alla fall det är Stefan Sandlundsson som kommer. Och vi är så glada över dig Stefan att du är här. Och det kommer, vi känner att vi har... Ja, alltid från begynnelsen där i trosrörelsen har jag hört dig vid liksom olika tillfällen och blivit så inspirerad av din gåva som du har att uttrycka liksom evangelium och få människor att få tro och liksom och känna att de är, kan vara frimodiga i Herren och inte några liksom sega historier utan det ska röra på sig. Och det gläder mig än och det verkar fortfarande som du lever och rör på dig så. Vi är glada över det. Så vi ser fram emot det budskap som Herren lagt på ditt hjärta. Och vi tänker ta emot det och vi kommer att glädja oss över att Herren är stor också när han verkar i och genom dig och bland oss här som vi har samlats. Så välkommen Stefan och känn dig verkligt varmt välkommen. Amen. Välkommen broder. Micke ligger där. Yep. Amen. Vad härligt att vara tillbaka här hos er på Arken igen. Jag var ju här med Marie i maj var det väl. Första gången jag predikade här. Och jag måste bara säga det att jag har så stor respekt för Gunnar och Linda. Därför att de har hållit på länge. Nu firar man 30-årsjubileum men de har hållit på längre än så. Men just det här att vara trogen sin uppgift. Det är inte alltid lätt. Men det är alltid rätt. Och så jag gläder mig och jag har ju följt er och ni har ju följt mig och så där i det här arbetet i Sverige och Europa och vad vi än håller på med. Och man känner att man blir mer och mer tacksam för dem som står. Fortsätter att stå för evangelium, fortsätter att stå för de sanna värdena. Fortsätter att stå för genombrottssmörjelsen och tro Gud om mitt i all hopplöshet vi kan uppleva ibland så tror vi Gud ändå. Halleluja. Amen. Är vi glada för Gunnar och Linda? Amen. Härligt. Är ni glada för mig då? Ja. Underbart. Tack Jesus. Jag har brottats lite grann med det här budskapet jag ska hålla ikväll. Det här är inget budskap som jag ska predika för dig som bara har kommit fram på en kvart. Utan det här budskapet har formats under många år i mitt liv. Och... jag funderade lite grann över hur jag skulle liksom, vad jag skulle predika och så där gör man ju alltid och ber över det och så. Och så låste Herren fast mig vid det här och säger Stefan, det är mig du tjänar. Du kan inte hitta på egna grejer utan du tjänar mig och du predikar det jag vill att du ska predika. Och framförallt det som är fött av mig, det ska du förmedla. Och det försöker man alltid göra. Men ibland så har man budskap som man kanske tänker att ja, men det här liksom passar kanske inte eller sådär va. Så då får man böja sig i lydnad för Herren. Och sen så får man vara tro Gud om att han gör resten. Kan du säga amen till det? Och jag ska tala om ett svårt ämne ikväll. Och allt folk sa oj oj oj. Det är svårt på lite olika sätt därför att vi har ett visst förhållningssätt till det temat jag ska använda ikväll. Och, vi har lite olika utgångspunkter kanske och vi ser lite olika på det och sådär. Det blir lite också min resa utifrån det som jag har fått brottats i just det här temat vi ska ha ikväll. Nu blir du nyfiken på vad jag ska tala om. I meningen. Men... jag kan väl säga så här att den text som vi ska använda ikvällen, den var provocerande för mig som en ung predikant. Och jag har ju predikat ganska länge nu och det är skönt att man kan säga när jag var ung och när jag började och sånt där. Va? För det kunde man ju inte säga när man precis hade börjat, då kan man ju inte säga när jag började. Men nu kan jag säga för länge sedan när jag började det här och predika de här sakerna, då var det på ett visst sätt. Och det kan jag säga idag, att den här versen som vi ska läsa ikväll, den provocerade mig. Jag fick rent ut sagt jobbigt med den, för jag visste inte hur jag skulle förhålla mig till texten. Och jag har alltid läst Bibeln på det
det sättet att Bibeln är det rätta, liksom rättesnöret. Det är det vi följer oss efter. Det är det vi följer. Och det är inte bara vi som läser Bibeln, utan Bibeln läser oss. Så när vi läser Guds ord så blir vi liksom lästa också i det här. Och då vill vi liksom, vi speglas i det som står där. Och då poppade upp olika uttryck från mig och jag blev provocerad av den här texten. Nu måste vi gå dit för att bara stilla din nyfikenhet. Och det är i Jakobs brev kapitel 1, vers 2. Om du följer med mig dit. Själva överskriften på den här versen är provocerande, tycker jag. Nej, jag tycker inte längre, men det tyckte jag då i alla fall. Och det står det så här. Glädje i prövningen. Hur kul är det att vara glad i prövningen? Och så säger Jakob så här i vers 2. Räkna det som den största glädje, mina bröder, när ni råkar ut för alla slags prövningar. Ni vet ju att när ni tro sätts på prov så gör prövningen er uthålliga. Den här versen, måste jag ärligt säga till dig, den hade jag jobbit med i början av min förkunnargärning. Därför att jag hade liksom en förståelse för det som kallas för prövningar. Jag har haft prövningar hela mitt liv. Så det visste jag ju att de fanns. Och jag vet också att de finns i Guds ord. Och jag vet att man inte kan undvika dem och så vidare. Men det här tillägget fick jag jobbigt med. Att man ska vara glad i prövningen. Det blev jobbigt för mig. För jag vill vara en seriös kristen. Jag vill leva ut Guds ordet. Och jag hade problem med det här. Vad är det för roligt med att vara prövad? Vad ska man vara glad för när det är jobbigt och man har motgångar? Och jag tyckte bara så här, när prövningarna kom. Och de kom ju ganska ofta. Jag kan ge dig lite tips. De kommer att fortsätta komma också. Och när de kom till mig så tyckte jag alltid att de kom vid fel tid, va? De kom när man var på gång liksom. Och man kände nu är det flöde här. Och ofta kom de efter en bra konferens. Eller när man fick möta Gud. Och man kände, oh jabba dabba do liksom. Här kommer Wilma. Man kände liksom ett tryck på insidan. Då kommer prövningen. Och jag tyckte bara att det var så både bland orättvist och så feltajmat som det kunde bli. Nu är jag på gång här. Och så kommer den här prövningen och bara stoppa upp mig här. Jag var ju verkligen i gasen här nu. Och sen så kommer den där saken som jag måste förhålla mig till. Jag tyckte det bara var jobbigt. Och som man läser Jakob när han skriver, nu ska du vara glad i det här också. Nu ska du glädja dig. Räkna det som den största glädjen när du kommer i alla slags prövningar. Oj, oj, oj. Jag har alltid varit en glad kille. Jag har alltid haft lätt till glädje. Jag har inte haft några problem med det. Och jag är jag gillar livet och allt sånt där. Men jag har inte tyckt om prövningar. Jag kan tala om för dig. Det är ingenting som jag liksom jublar över när de kommer. Och så säger Guds ord att det är just det vi ska göra. Och då funderar jag på det här. Och jag studsade mot de här sakerna. Eftersom det här står i Bibeln så måste man ju beakta det, va? Och då kan ju inte göra så här så att man, som en del verkar göra, att köra slalom genom bibelverserna och bara undvika en del jobbiga bibelord. Utan man måste ju plöja igenom allt sammans, därför att det står ju där för en anledning. Nu är det så tyst i kyrkan så jag blir rädd, va? Har du haft något bibelord som har provocerat dig någon gång? Ska vi ha ett ärligt möte eller oärligt möte här? Det är klart du har haft det, va? En del människor vägrar ju läsa gamla testamentet till exempel. De tycker det är så jobbigt, de tycker att Gud är så elakt där och så vidare. Man läser bara vissa. Och vi har ibland lite svårt, eller man kan säga så här, vi har en begränsad uppfattning av den verklighet som Bibeln beskriver. Men eftersom Jakob hamnade i Bibeln och fick skriva det där brevet och inte jag, då förstår jag ju att Jakob har ju kommit på någonting som gör att han platsar där, va? Mina liksom har inte hamnat där, men han har ju kommit in där. Och då förstår jag att det är något som Gud vill säga genom Jakob här. Inte bara till någon enskild, utan till alla som läser den här boken. Och då förstår jag att det är någonting jag måste lyssna på här. Och då är jag i början på min så att säga, resa som förkunnare och som tjänare och som kristen. Så brottade jag mycket med det här. Och det tog mig faktiskt ganska många år innan jag kunde landa i någonting som jag kunde förhålla mig till. Och det är det jag vill dela med mig av till dig här ikväll, om det är okej för dig.
Det hade inte spelat någon roll om det är okej, för jag hade gjort det i alla fall. För jag har inte förberett någon annan predikan. Så att det, du får ta det som det kommer helt enkelt. Ja, men vet Jakob, han var ju lite rough and tough sådär, va? Han var ju liksom inte så, så jag behöver ju liksom en herde som talar till mig nu. Ja, men låt oss åka över till Petrus då och se, han är ju herden, va? Vi kollar med honom då vad han tycker om det här. I första Petrus brev så pratar han om ungefär samma sak, va? Och det står så här i första kapitlet, kapitel 1 och från vers 6. Då säger ju Petrus att han inte bara håller med Jakob, utan han förstärker ju det som Jakob säger. För han säger så här: därför så kan ni jubla sen. Även om ni just nu skulle en kort tid skulle få utstå prövningar av olika slag. Inte bara ett slag utan många slag. Va? Så Jakob och Petrus, de har ju gaddat ihop sig här. Va? Vilken hjälp man får. Det är självvårdssamtal. Man kommer till Petrus. Jakob har provocerat mig. Han är lite elak här. Nu ska jag gå över till Petrus på kontor. Sätter mig hos honom där. Och så ska vi ta upp det här med prövningar och så. Och så tittar Petrus på oss med sina varma ögon och säger: du ska nu tänka på att det är dags för dig att jubla lite grann här nu. När du har det så här jobbigt. Och eftersom de här och Petrus också är en viktig person i Bibeln, och han har fått två brev som han får stoltsera med där. Då förstår vi nog att det är någonting här som så att säga, finns att finna här. Och det här gjorde mig nyfiken, eftersom mitt liv har varit kantat och fortfarande är kantat av mycket motgång, mycket prövningar, mycket utmaningar och så vidare. Och på ett eller annat sätt måste vi ju förhålla oss till det här, det gör du också. Du får ju också prövningar, även om det inte ser ut så här nu ikväll, för du har tagit på ditt vackra leende. Men jag vet ju hur det är där ute där i verkliga livet. Det är inte alltid så lätt. Va? Ibland är det ganska tufft och vi får möta motgångar. Och då kan jag bara säga det till dig så här: välkommen till klubben som heter människor. Det finns inte en människa som inte får gå igenom prövningar. Alla gör det. Man kan väl säga så här: det är allmängods. Va? Det får vi alla gå igenom. Det är ingen här som inte har erfarenhet av motgångar och prövningar. Alla har det. Jag kom i kontakt med det redan som liten grabb. När min pappa dog när jag var liten, bara 9 år gammal. Jag var en sån där kille som verkligen hade behov av en fader i mitt liv. Och så bara rycktes han bort. Och han var en varm kristen. Han var en evangelist. Och jag tror att jag har fått mycket från de generna på något sätt. Och höll ihop den där stora familjen och allt där. Och helt plötsligt bara försvann han. Och nu var ju vi i en församling där. Och alla var med där och så vidare. Och då kom jag i kontakt med tankegods som fanns väldigt mycket vid den här tiden och kanske fortfarande någonstans finns, det vet jag inte. För min pappa var ju pingstevangelist och kom ifrån pingstväckelsen. Och då så kom det så människor ibland till mig, då var jag bara en liten kille och jag glömmer inte det här. Och klappade mig på huvudet och sa: du vet att Jesus tog din pappa, va? Han tog hem honom, va? Och så vidare. Och med en liten grabb som vill ha sin pappa och tänker: tog Jesus min pappa? Varför gjorde han det för? Och det fanns ju sådana här tankar. Ja, men du vet, han var för fin för den här jorden, va? Så att liksom, himlen liksom var hans plats och sådär. Det var ju liksom inget elakt sätt, utan det var bara ett sätt att försöka förklara det oförklarliga, va? Att försöka förklara varför en liksom inte 50 år gammal man rycks bort och försvinner och lämnar mamma då som blev änka med 8 barn och så hand om allt det här. Va. Det var bara ett taffligt försök att förklara en verklighet som möter människor, inte alla men en del får vara med om sånt där och andra saker. Och så vill man lägga till någon slags förklaring till det här och så lägger man det hos Gud. Va. Ja, det var Gud som gjorde det där. Gud tog bort din pappa ifrån dig. Det var Gud som fixade det där. Och så vidare, så hade man någon förklaring på det där. Men jag kunde aldrig köpa det. Redan som liten grabb så jag kunde inte köpa det. En sån Gud vill inte jag ha, va? Jag vill inte ha en Gud som tar bort det finaste man har. Det som man mest av allt behöver. Som plockar bort honom och lämnar en ensam och övergiven. Sådan Gud vill inte jag leva med. Och jag fick aldrig den tanken från mitt eget hem, utan mamma hade inte de tankarna. Men de fanns där runt omkring. Och sen så, jag ska bara dela upp det här lite grann. Du har ju den kategorin när man ska handskas med prövningar. Och det är ju det här att Gud står för allting, va?
Han liksom står, och då har man en favoritbibelord från Jobs bok där det Job utbrister när han blir prövad, så säger han: Herren gav och Herren tog, lovat vara Herrens heliga namn. Och då har man liksom lagt allt där, att Gud är den som både ger och tar, och du vet aldrig riktigt var du har honom någonstans, utan han skickar elände på dig för att lära dig någonting och så vidare. Och sen så när någon blir sjuk, ja men Gud gjorde dig sjuk nu för att där ska du liksom hitta någonting och så vidare och så vidare. Men du vet att det stämmer inte med det evangelium som Jesus förkunnar. Därför att Jesus säger: om nu ni som är onda fattar att ni vill ge goda gåvor till era barn, hur mycket mer ska inte Fader som är i himmelen ge gott åt dem som ber honom? Då förstår vi att det finns en Gud i himmelen som är en god fader. Och Jesus säger: ni är ju till och med onda i förhållande till vem Gud är, men ändå fattar ni att ni vill göra gott för era barn. Och det finns väl inga föräldrar som är normalt funtade som inte vill det allra bästa för sina barn. Som blir superledsna när barnen blir sjuka eller när barnen far illa. De gör sina liv för sina barn. Det är ju sunda föräldrar som är så. Och Jesus säger: ja, ni fattar det. Men kan ni då inte fatta att Gud som är i himmelen ännu mycket mer bara önskar gott till sina barn? Kan du säga amen till det? Ja, låt den komma bara. Låt den komma. Så det är någonstans förstod jag att amen, nej, det där kan inte jag köpa. Jag kan inte köpa att Gud slänger på en sjukdom och sen kommer han runt hörnet och säger: är du sjuk, ska jag hjälpa dig? För mig är det något sjukt med det, man säger så. Först smäller han till den och sen dyker han upp sen: har du ont? Ska jag hjälpa dig lite grann? Vi har ingen sån Gud. Vi har en Gud som enbart är god. Och sen kom jag då in i trosrörelsen och fick kontakt med trosundervisning. Och det hade man inte ett annat förhållningssätt till det med prövningar. Då var ju allting från djävulen, va? Vi står emot, vi slänger ut, vi kastar bort, vi kastar iväg. Och när någon får möta ett motstånd och sådär, olika sådär, det är djävulen det där, va? Bara släng ut det, va? Stå emot det där, va? Och sen fanns det lite olika nyanser. Nu har jag varit med väldigt länge i det här, va? Så jag har varit med i alla de här svepen. Och jag kan tala om för dig, jag har varit mitt i dem också. Va? Så jag hoppar rakt in i alla de här tankarna. Och försökte förhålla mig till det. Underliggande låg hela tiden frågan från Jakob. Eller frågan jag har till Jakob. Jakob, hur ska jag förhålla mig till prövningarna? Och då tänkte jag, men det är det då. Då kommer det från djävulen allting. Så allt som kommer på det där sättet, det ska vi bara stå emot. Va? Kasta ut det där. Håll emot och bryt bort och alla de där grejerna. Och så gjorde man det, så blev man ju bara trött. Så försvann ju inte motgången och prövningen. Det var ju fortfarande, det var liksom till och med fördjupades när man började stå emot det. Och allt det där var. Och sen så upptäckte jag en sak. Nej, men det finns någonting här som vi kan lära oss. Eller som jag kan lära mig. Så jag kan förhålla mig till det här. Då upptäckte jag någonting underbart som har hjälpt mig väldigt mycket. Och det vill jag som sagt dela med mig till dig ikväll. Halleluja. Jag sa halleluja. Det är liksom en kristen konferens där vi säger så här, halleluja och sådana saker, va? Så det är inget fel, det får vi säga här i mötena. Under de här första åren så hela min inställning till prövningen var att hålla emot så mycket det gick. Försöka bli av med det så fort som möjligt och bara komma vidare i livet. Och sen bara liksom, ja, gasa i krisen på något sätt. Bara ut ur det här, va? Så man kommer iväg härifrån. Och sen efter ett tag så upptäckte jag någonting. Och det var det här. Att i en prövning som inte är från Gud. Finns också en annan prövning som kommer från Gud. Man kan säga så här. Det finns alltså då en prövning i prövningen. Så då finns det en prövning från Gud som jag ska möta upp till.
i en prövning som inte är från Gud, som jag kan i och för sig stå emot och som jag bara kan veta, det här kommer bara gå över, det här är någonting som inte kommer att fästa sig vid mig. Men det finns en annan prövning som jag ska gå igenom tillsammans med Gud för att bli mer bättre skickad kristen, bli mer förädlad, bli mer utvecklad som en kristen och få mer frukter ifrån Jesus i mitt liv. När jag lär mig att möta upp till den prövningen i mitt liv, det är då som jag kan börja glädja mig i prövningen, för då kommer den göra mig precis det jag önskar i mitt hjärta. Den kommer att göra mig mer Jesuslik. Halleluja. Men eftersom jag tidigare bara hade stått emot allt sammans, så blev Guds arbete ogjort i mitt liv i prövningen. Och därför så, när jag fick upptäcka det, att det finns någonting för dig Stefan här nu som du kan använda dig utav i denna jobbiga prövning som är bara mörker och hopplöshet. Men i allt det där så verkar Gud i dig Stefan, och där kan du ansluta dig till Guds process i ditt liv, så att du kommer ut ur det här på det sättet Gud önskar. Halleluja. Jag sa halleluja. Vi har någonting i texten här som visar lite grann vad både Jakob och Petrus är ute efter. Petrus säger så här, han säger så här: ni kan jubla även om ni just nu en kort tid skulle utstå prövningar av olika slag, för att det som är äkta i er tro, att det ska liksom komma fram. Och detta är ju mycket mer dyrbart, säger han här, än det förgängliga guldet, som dock måste prövas i eld. Så du jämför ju Petrus det här med guldet. Va? Och det finns alltså då guld i ditt liv. Det här guldet som finns i ditt liv, det måste gå igenom en prövning. Det enda sättet för att få fram det rena guldet, det är att utsätta det för hetta. Det finns inget annat sätt att rena guld på. Du kan inte ta kemikalier, kan inte liksom snacka till det, utan du måste utsätta det för hetta. Petrus använder det för att beskriva hur äktheten i tron kan komma fram i människans liv. Nu är jag sån här att jag har jobbigt att ha distans här. Kan jag få komma ner här? Ja, då kommer jag ner. Kommer du upp då eller? Han bara stack. Han kommer med mobil talarstol. Det är ju fantastiskt. Jag måste berätta för er. Åh. Det var som förberett det här. Och vilken underbar människa. Så kan man ju köra fram till sina personliga möten. Så här, va? Hallå. Finns en del grejer i ditt liv, va? Åh, jag älskar att vara så här. Jag måste berätta för er. Marie och jag var precis kom från Norge. Och vi var på en tältkonferens med Jörn Strand, en härlig evangelist i Norge. De har ett härligt tältminnestri, kan man säga. Han har precis köpt ett nytt tält. Han har köpt ett tält från samma tillverkare som tillverkade Allens tält och Roberts tält på 50-talet. De är fortfarande kvar det företaget där. Så de gör tält till gospelgrejer. Så han har köpt installerat ett nytt tält, och då var vi där. Men då har han gjort något mer också. Därför han vill döpa folk. Va? Och då finns det oftast inga dopgravar i tälten. Så då har han köpt en husvagn och så kapa av husvagnen, så han byggt en pool där, va, i husvagnen. Som man bara kan ha med sig på kampanjerna, va, så folk vill döpa sig, så ner med dem i den där. Aj, fantastiskt. Var var jag någonstans nu? Processen i prövningen, ja, det är ju hela grejen hela kvällen. Men var var jag någonstans i processen? Just det. Att för att få fram guldet, äktheten, så måste man utsätta guldet för hetta. Och jag har tänkt mycket på det här, och jag har inte alla svar fortfarande, jag är ledsen. Jag tänker lite grann på det här. Därför att, för att föregå mig själv lite grann. Och Linda sa att jag har frihet där ikväll. Vilket betyder jag kan hålla på länge som helst. Jag har ingen sån klocka som står och tickar. Nej. Och då så upptäckte jag att Guds prövning i prövningen som inte är från Gud kan vara rent demonisk. Det kan vara lite fruktansvärt.
Och då är det så fel av oss att gå fram och säga till någon som kanske har mist någon eller gått igenom kanske en skilsmässa eller någonting sådär, det värsta som har hänt i deras liv, att komma fram och säga, men du, jubla va, var lite glad va, kom igen här nu va. Man kan bli anmäld för sånt va. Och det är ju helt fel, det är inte det Jakob pratar om. Jakob pratar inte om det här utan empati va. Det är klart att det är fruktansvärt när människor går igenom hemska saker. Och det är ju inte det, det är inte där liksom glädjen cirkulerar runt. För han sa inte att vi skulle glädja oss för prövningen. Han sa att vi skulle glädja oss i den. Och vad är det som gör att vi kan glädja oss i den? Det är ju därför att mitt i detta mörka så verkar också Herren. Och när jag upptäcker det, att där kan det starta en process för mig så att jag kan komma in i ett nytt läge med mitt liv. Det är då man, någonstans där så kan det föras en glädje som är underbar. Va? Därför att då blir det konstruktivt i mitt liv. Men jag upptäckte det att Guds prövning är bara hjärtats prövning. När Gud prövar dig så prövar han alltid bara ditt hjärta. Han prövar inte din kropp. Han prövar inte dina pengar. Han prövar inte dina vänner. Han prövar ingenting sånt. Sånt håller fienden på med. Men Gud prövar människors hjärtan. Och då är det så att ditt och mitt hjärta, som Jeremia säger, sjukt och bedrägligt är hjärtat. Det är lurigt med andra ord. Det har en förmåga att dra iväg, dra bort. Och då tänker jag så här, men varför måste det vara till en prövning för att jag ska liksom kunna upptäcka de sakerna? Och det där har jag inte något riktigt svar på. Men det enda svar jag har, att det verkar som att det är ibland den enda möjligheten för Gud att komma åt just hjärteroten. De sakerna i våra liv som kanske inte vill vara beroende av Herren. Som inte vill gå Guds lydnadsväg. Som inte vill göra de sakerna. Och där någonstans när allt är blottlagt. Va? När allt är liksom avskalat och vi sitter där och vi har allt det där i våra liv. Där någonstans så blir hjärtats verklighet synlig. Och då får vi upptäcka en väldigt viktig sak. Är min tro äkta eller inte? Det betyder, är min tro på riktigt eller inte? Du vet, vi lever i en tid av plast va? Och det har ju till och med krypit sig in i människors trosliv va? Så man får en plasttro va? Jag har plastblommor hemma bara så du vet va? Jag har dem nere i källaren, jag har liksom min avdelning i källaren och Marie säger, nu får du gå ner lite grann här och vila dig lite. Jag älskar den där platsen där nere. Och eftersom vi inte är hemma så mycket och det är så mörkt där också va, så blommorna överlever ju inte då, så då har vi plastblommor där. Och vet du, de är fantastiska de där blommorna va? De är alltid liksom blommiga va? Det är liksom, när jag lämnar och kommer tillbaka efter en vecka där, ja de ser likadana ut va. Det är helt fantastiskt alltså. Det är bara en liten sak där som skiljer dem från vanliga blommor. De är stendöda va. Det finns ingen funktion i de blommorna va. Men så har jag ju levande blommor också. Och de där levande blommorna, de har ju det bruna blad som ramlar av och ligger på golvet och så vidare. Därför att allt som har liv måste vårdas. Och det är därför som om din tro ska ha liv så måste den vårdas. En plasttro eller en tro som inte är äkta, den kan se väldigt bra ut men den har inget liv i sig. Den kan se liksom strålande ut, den kan liksom blända en hel omgivning och den kan ha jättefina kulisser. Men i prövningens stund får jag upptäcka om tron är på riktigt eller inte. Är min tro äkta eller inte? Eller är den bara påklistrad? Är den bara jippie-jaja när allt är jippie-jaja? Eller är den också där jublande mitt i prövningens ugn? Det upptäcker jag där. Och det ska vi vara väldigt glada för. Därför att den prövning du går igenom är ingenting mot den prövning som ska komma över jorden. Och du och jag, vi får gå igenom och smaka någonting. Därför att Gud vill att vi ska vara förberedda för det som ska komma. Och jag får upptäcka min tro på riktigt eller inte. Norrmännen är så sköna. De säger ju så här när de säger tro på Gud. Va? Så säger de stole på Herren. Va? Och vi svenskar fattar ju inte vad betyder det. Och därför får man ju ta en svensk definition på det här. Det betyder jag har din stol hos Gud. Va? Sätt dig hos Gud. Va? Det kan väl inte betyda något annat. Jag har ju frågat någon, men vad betyder stole på Herren?
Vi vet att lita på Gud och tro på Gud så. Men varför säger ni stole på Herren för? Och det går tillbaka till att stötta sig mot Gud och sådana här saker. De försöker med sina definitioner. Och det är fint, va? Men jag och min egen, va? Har en stol hos Gud, va? Därför jag får upptäcka när jag är i krisen, när jag är i prövningen, vart jag har min stol någonstans. Vem det är jag stolar på. Vem det är jag litar på. Då vet jag det, för vi är ju reflexmänniskor, vi är karismatiker. Så vi säger ju så här, vem stolar du på? Jesus säger vi alltid. Jesus, halleluja Jesus, det gör vi. Men i krisen är det inte säkert att Jesus är stolen. Även om man borde vara det. Honom har Gud ställt fram som en nådastol. Jesus är min stol. Det betyder, det är den jag sitter på. Jag sitter hos honom. Och nu ska inte jag breda ut mig för mycket, men det är väldigt viktigt med stolar i livet. Och här sitter ni i fina stolar och ni har inte tänkt en tanke på de viktigaste sakerna man måste tänka på när man ska sätta sig. Vet du vad som är det viktigaste som du behöver tänka på när du ska sätta dig på en stol? Nummer ett, att stolen är där. Det är många som har satt sig och trodde att stolen var där. Och den var inte där och här kommer du farande så. Nummer två, att den håller. Det är viktigt att du vet att din tro på Jesus, att den verkligen är på det sättet som Bibeln vill att den ska vara. Det vill säga att du har din tro på Jesus. Så att du inte har ställt din tillit och lagt din tillitsplats hos någon annan eller något annat än Jesus, va? Och därför när det händer saker, det blir kriser och sånt där, då får jag snabbt upptäcka, vart har jag min stol? Var sitter jag någonstans med min tillvaro? Jag kanske har lagt otillbörlig tillit till min fru eller till min man eller till någon ledare eller till någon annan som jag kanske ser upp till och så vidare. Jag har helt enkelt stolen på den där personen. Och så sker någonting och så händer någonting och så går hela min värld samman. Du anar inte vilka kriser människor kan få. Därför att de går igenom en kris och får upptäcka var stolen är någonstans. Det är ju underbart att jag får upptäcka det. Därför att då kan jag ju snabbt förflytta mig och flytta in mig i Kristus så att jag har en säker plats för mitt liv. Jag får upptäcka om min tro är äkta eller inte. En annan sak som sker när jag går igenom kriser, när jag går igenom prövningar, det är ju att jag får lite repor i lacken. Du säger, det är inte roligt, säger du. Nej, men det är väldigt nödvändigt. Därför att det botar dig från den värsta pesten som finns, präktigheten. Därför att präktigheten har alltid en tendens att ersätta heligheten. Präktigheten finns det gott utav. Det är att man visar upp en fasad, man visar upp hur fint allting är, man visar hur bra allting är och så vidare. Det är liksom viktigare än det som Bibeln talar om, heligheten. Fariserna var präktiga, men de var inte heliga. Och präktigheten har ett spörsmål, har en fråga. Präktigheten frågar, vad ska de tycka? Men heligheten frågar, vad ska Gud tycka? Präktighet stöter bort människor, helighet drar till sig människor. Jesus var den heligaste av dem alla, men han var inte präktig. Och hans helighet var attraktiv. Hans helighet drog till sig syndarna, gjorde att de ville vara med honom. Därför att heligheten som han levde med, det var i hans förhållande till Gud, så var det allra viktigaste. Gud, vad säger du om det här? Andra kanske applåderar det här, men vad säger du om det här? Andra kanske säger, är du inte klok, varför gör du så? Men vad säger du om det här, Gud? Det viktigaste för mig, det är inte vad du tycker, utan det är vad Gud tycker. Därför att det är honom som jag lever mitt liv inför. Josef levde ett heligt liv där i Potifars hus. Och när han blev frestad av den där tjejen där som ville liksom hoppa i säng med honom, så säger han, aldrig att jag kan göra det. Vad skulle Potifar säga om jag gjorde så? Nej, det var inte hans fråga. Utan, men vad skulle Gud säga om jag gjorde så? Jag kan inte göra det, även om det skulle kanske vara okej i tidsandan att göra så. Men jag kan inte det, för jag lever mitt liv inför Gud. Heligheten, den har en direkt kanal till Gud, va? Men präktigheten, den har bara sitt fokus på, vad tycker de? Vad säger de? Åh nej, nu har vi fått en repa här i lacken. Nej, nu händer det, är jobbigt här nu. Åh, vad ska de säga i församlingen nu när det här händer?
Det är nyttigt för oss. Jag sa det är nyttigt för oss. Jag blir nervös när människor är så perfekta. Va? Och därför är jag inte så ofta för nervös, för det finns ju inga perfekta människor. Nej, men du vet nog vad jag menar, va? Att allt ser så perfekt, va? Det ska se så bra ut, det är så perfekt. Då tänker jag så här, när allt ser väldigt bra ut, va? Snygga kulisser, allt är så, ser superperfekt ut. Då tänker jag så här, vad är det som är så väldigt fel här, va? Någonting som inte stämmer här. För jag har upptäckt att livet är inte speciellt perfekt, va? Ja, men kolla på dig själv får du väl se då. Det är väl ingen perfekt med någon av oss, va? Du får vara glad att du har lite hår kvar på huvudet, att några tänder sitter kvar. Men jag menar, för övrigt så är det ju inte så perfekt. Och de vackraste människor måste också gå på toaletten. Det är ju så. Och varför har vi sånt behov många gånger att framställa oss själva i det där glansiga ljuset? Varför är det så? Jo, men det har med det bedrägliga hjärtat. Det har med detta som är en sjukdom som vi är smittade idag av som människor. Det är där att vi mäter våra liv med andra människor. Och därför har vi ju inte den som värderar människor utifrån saker och ting. Så när människor går igenom en prövning, då sätter vi en värdering på det där. Jag kan tala om en sak för dig. Du är varken sämre eller bättre bara för att du går igenom en prövning. Du är bara människa. Alla människor går igenom prövningar. Det är ingen värderingsmätare på dig. Om dina barn har det jobbigt nu och du har det jättetufft som förälder och så vidare. Och nu är jag dålig förälder. Du är ingen dålig förälder. Du är den bästa förälder som dina barn kan ha. De kan ju inte ha några andra föräldrar. Det är ju dina barn. Det är ingen värdering på det. De finaste människor, de bästa av bästa, möter tuffa grejer. Och den där repan som kommer där, den är bara nyttig för oss. Paulus, han talar ju om det på det sättet. Jag har ju fått en satans törntagg i köttet, säger han. Och nu var han ju inte gift, va? Så det var ju inte frun. Va? Så det, och det är inte din fru heller förresten om du är gift, va? Det är en satans ängel så, som ska slå mig i ansiktet. Va? Hur kul är det? Va? Går upp på morgonen och får den smäll i ansiktet. Bara. Vem är du? Va? Jag är en satans ängel. Va? En törntag i köttet. Och det är klart att Paulus, han ber ju till Gud. Va? Tre gånger sen ber han bara till Gud, kan du ta bort den här törntaggen? Så? Och så svarar Gud, nej det gör jag inte. Så. Va? Ska jag leva med det här? Man vet ju aldrig när det kommer en smäll, va? Ska jag leva med det här i mitt liv? Ja, det ska du. Därför att min nåd är det nog så. Och kraften fullkomnas i svaghet. Och här kan man ju predika i alla möjliga riktningar. Så låt oss hålla i en bra riktning här. Norska översättningen säger skröplighet, va? Det kanske inte är så väldigt så starkt, självstarkt så att säga. Där väljer Guds nåd fram. Min kraft fullkomnas i det där på något sätt. Och så säger han själv där. Jag har fått den där för att jag inte ska förhäva mig. För att jag inte ska få för mig att tro att jag är någon übermensch. Att jag är någon övermänniska. Va? Att jag är liksom väldigt speciell som inte det kan inte hända mig någonting. Och så vidare. Jag är liksom lite över alla andra människor. Då har jag fått en som smäller till. Och ja, just det, jag är människa jag också. Jag har fått det. Va? Och därför så säger jag gläder mig över det här. Så. Därför att det här är faktiskt en hjälp till mig att inte något värre ska hända med mig än att få en smäll av en satans ängel då och då. Jag gläder mig, därför att det är väl en sak, men det finns något värre som skulle kunna hända mig. Och det är att jag blir så stolt och jag blir så självgod och så blir egengod och egenmäktig i mitt liv. Så att jag förlorar Herrens nåd över mitt liv. Det är mycket värre än när man får en smäll av en satans ängel i husvagnen då och då. Det gör inte så mycket, det finns värre saker som kan hända mig som ödelägger hela mitt liv och hela min framtid och de jag har runt omkring mig. Kan du säga amen till detta? Ja, halleluja. Paulus förstod det där och han hade inget behov av att liksom allt skulle se så bra ut. Skulle vi bjuda in honom här ikväll på ett möte, då fick vi nästan ta hit ambulansen för att köra hit honom.
Därför han var ju sönderslagen liksom dagarna i ända. Man lämnade honom stenad och man gjorde allt möjligt med. Så möta hit honom skulle se en människa som verkligen såg skröplig ut. Så det var ju inget betyg på att det är dåligt med dig. Bara för att du går igenom någonting i ditt liv. Utan det är just det här att det, de här tingen händer. Och de tingen händer där för att vi ska komma åt någonting annat än det som är det jobbiga som händer oss. Vad är det egentligen vi behöver se här mest av allt? Är det här egentligen som jag vill föra fram till dig? Vad gör prövningen? Den där prövningen som är från Gud alltså. Jo, den hjälper dig att se hur det står till med ditt hjärta. Den drar fram och blottlägger hjärtat. Den visar dig dels det där som vi talar om, var jag har min tillit någonstans. Den ger mig en del prestigeförluster, absolut. Den också liksom kanske gör att jag förlorar någon vän och sådär. Det händer en del ting där. Men framförallt vad den gör, det är att den blottlägger hjärtat. Hur står det till med mitt hjärta? Den viktigaste platsen i mitt liv, därifrån utgår själva livet. Själva kvaliteten på mitt liv kommer därifrån. Och därför är Gud så mån om att vårt hjärta ska vara där det ska vara. Och i de där prövningarna som inte kommer från Herren. Men varför kommer de då? Jo, de sänder sig själva. De kommer därför att vi lever här på jorden. Och det är lika bra att vi lämnar den tanken där. Varför kommer de hit och dit? De kommer, punkt slut. Men i det där så kommer också Gud. Och när Gud då kommer, du säger, men varför låter han mig gå igenom det här? Han vill att du ska få tag på någonting som är så värdefullt. Mycket mer värdefullt än guldet som är förgängligt. Han vill att du ska få tag på någonting. Hjärtats tillstånd. Så att om det skulle vara någonting som behöver justeras, förädlas, så får du nåd att göra det i prövningens stund. Kan du säga amen till det? Jag vill ge dig några saker som händer med ditt hjärta när du blir prövad. Nummer ett, alltså när hjärtat prövas. Det prövas bland annat när det inte blir som jag hade tänkt. Om du inte kan säga amen så säg bara oj då. När det inte blir som jag hade tänkt. Har du varit där någon gång i ditt liv? Du trodde att du hade gift dig med en prins och du upptäckte att han var en gris. Det blev inte så... Det blev inte som du hade tänkt. Han pratade så fint innan när jag hade gift dig. Nu är det mest ljud som kommer ut ur honom. Och du tänkte, käre gode Gud, du ser ett liv framför dig här. Då får du göra som min Marie gjorde, vet du, när hon såg mig. För jag var inte Guds bästa barn, det är jag inte nu heller. Men jag är i alla fall hans barn. Och det räcker långt för mig. Marie gifte mig, hon blev varnad av så många och så vidare. Va? Det var, hur kan du gifta dig med honom? Ja, hon gjorde det i alla fall. Och så, efter ett tag så frågade jag henne, men Marie, varför vågade du ge dig in på det här? Det var ju rätt riskabelt i alla fall med mig. Och då sa hon så här, ja men vet du, jag såg vad du kunde bli, va? Så du menar att du gifte dig med ett projekt, va? Ett renoveringsobjekt? Ja, något i den stilen, va? Ja, men hur tycker du att det går med mig då? Så, nej, det går åt rätt håll, sa han. Fortsätter den här stilen, va, så blir det nog bra. Men ibland så det blir liksom inte vad man hade, hur man hade tänkt. Och det är ju här ibland förväntning är också en utmaning för oss. Va? Därför att vi alla har förväntningar. Du sitter här ikväll och har förväntningar på det här mötet. Va? Du kanske är superbesviken. Va? Därför att det här budskapet vill inte du höra. Det finns en förväntning. Och förväntning är ju väldigt viktigt att man kollar upp hur är den riktad. Va? Var är min förväntan ställd? Va? Därför att det oftast har jag upptäckt, det blir aldrig som jag hade tänkt. Men när jag håller på med Jesus så blir det alltid bättre än vad jag hade tänkt. Va? Amen. För min förmåga att förvänta mig, den är ju inramad i min kontext. Den är ju inramad i mina idéer och mina tankar. Jag har ju ganska begränsad liksom förväntningsutrymme. Så jag förväntar mig utifrån vissa saker i mitt liv. Jag har bilder framför mig, jag tänker hur det ska bli på det här sättet. Så blir det inte det. Och vi ska gå till en man idag som fick uppleva det i sitt liv. Och du kan bara veta att det här står här i andra konungaboken 5. Det handlar om en man som heter Naaman.
Och Naaman, han var ju en krigare, va? Han var en tapper stridsman, står det. General kan man kalla honom för. Och han var ju en sån här liksom, top-notch person. Va? Han var ju sån som man rullar upp mattor för när han kommer. Va? Han var den typen. Men han hade ju spetälska på, i sitt liv, och han höll ju på att dö. Va? Då fanns det en liten gudskvinna, eller gudstjej, hon var inte så gammal. Hon såg att han var sjuk. Va? Så då säger hon till honom, ja, jag vet en gudsman som kan bota såna här sjukdomar. I mitt land så finns det en sån gudsman, han fixar såna här grejer. Och han blir ju jätteglad när man säger, ja men wow, ja men då åker vi dit direkt. Va? Så då kommer hela det här följet, va? Naaman och hans kortege där. De kommer till den här platsen där Elisa bor, va? Som är gudsmannen vid den här tiden. Och det, du kan översätta det Jesus, va? Så kommer de till den här gudsmannen. Och då har ju han en idé, va? Hur det här ska gå till. Va? Så när han kommer dit så sker ingenting av det han hade tänkt. Va? För nu kommer Elisa, han går inte ens ut ur sitt hus. Va? Utan han skickar en tjänare. Va? Hur förnedrande är det? Va? För en sån här statsmanstyp. Va? Här kommer en administratör kommer ut här. Va? Och läser upp ett brev. Jo, han där innan låter hälsa här. Du ska gå ner och doppa dig 7 gånger i Jordan så blir du frisk. Hej då. Så går han in igen. Han är inte van med sånt. Nu rasar hela hans idévärld här. Därför att då avslöjar han vad han hade för föreställning. För han blir jättearg. Va? Och rosenrasande. Va? Hjärtats prövning. Du förstår att Jesus vill hela dig. Men han vill göra någonting mer än att hela dig. Han vill förvandla dig. Och ibland så använder han våra utmaningar som pressar oss och tvingar oss och gör att vi sträcker oss. Han använder det för att komma åt någonting som han annars inte kommer åt. Det finns människor som vill bli helade men de vill inte bli förvandlade. Och nu är Naaman där. Gud har hela tiden tänkt att hela honom. Gud har hela tiden tänkt att fixa det här. Men Gud ställer honom under en prövning. Och den prövningen är hjärtats prövning. Han är högröd i ansiktet. Han är arg. Du vet, vi karar, va? Nu är det ju en kar som predikar ikväll. Imorgon är en kvinna, hon får köra sina grejer. Men vi män, va? I alla fall jag. Jag kan bli så stolt, vet du. Och jag blir stolt för löjliga grejer, va? Såna här löjliga stolt grejer, va? Inte riktigt viktig stolthetsgrejer utan löjliga grejer. Till exempel när vi kör fel, va? Marie och jag. Ja, då ska ju hon ska ju stanna och fråga, va? Om vägen. Så frågan, kan vi inte stanna och fråga någon? Då känner jag lite Naaman-vibbar, va? Va? Här frågas ingenting. Nej, det gör vi inte. Jag hittar, vet du. Jo, men vi har ju kört runt här i 2 timmar nu, va? Nej, det har vi inte. Vi har varit på tur här. Det var jättefint. Titta här nu. Fina, titta den här. Vi har sett Ikea förut, älskling. Kan vi inte stanna? Barnen svimmar i bak här. Här stannas ingenting. Pappa hittar. Inga problem. Jag hittar här. Jag hittar jämt. Då känner jag lite den där stoltheten som kommer upp. Den löjlig stolthet, va? Nu vet jag, det är ingen annan som har de här problemen, jag vet det. Men jag har det i alla fall. Och jag kan känna igen mig lite där i Naaman. Han levde med en självbild där. Han tyckte att han, så här behandlar man inte en person som mig. Va? Komma ut här, liksom Nisse ska komma ut här och läsa en löjlig lite dikt här för mig. Doppa dig 7 gånger i Jordan. Jaha, var det bada vi skulle göra? Jag har ju kommit hit för att bli helad, va? Om vi skulle ha badat, då kan jag väl bada hemma. Där har vi ju riktiga floder, va? Abana och Parpar och sådana fina floder. Jordan, det här liksom lervällingen. Ska jag ner och bada där? Det är under min värdighet att jag gör det. Han höll på att missa Guds prövning. Gud prövar Naamans hjärta. Så sänder han en person till, en tjänare som kommer springa ikapp vagnen. För nu har han satt på full gas och på väg hem. Va? Nu går han och åker hem. In med ungar, nu sticker vi hem. Och aldrig mer tillbaka hit. Fy! Och så sitter han där i vagnen och så kommer en andra tjänare och säger, men ers höget majestät, fina godhet, allt vad han vill höra.
Hade han bett dig om någonting svårt? Hade du inte gjort det då? Och där fångade han Naaman. För att säga Naaman, jo, självklart. Ingen säger till Naaman att något är för svårt. Jag har en liten följdtanke, säger tjänaren. Men nu bad han ju dig om någonting lätt. Har det lätta blivit för svårt för dig, Naaman? Ja. Jag tänker på dig i möten ibland. När Gud prövar oss med det som är lätt. Men människor, de älskar det som är svårt. Hoppa på huvudet. Spring upp till Kebnekaise fram och tillbaka. Gör det, va. Vi lever i landet göra. Vi lever i landet svårt, va. Tala om för mig något riktigt svårt, så vi ska göra det. Och så säger Jesus, det enda du behöver göra är att ta emot i tro. Va? Och nu har ju Herren fångat Naaman här. Och det som jag tycker hedrar Naaman, trots att han är den där han är, va? Det är att när han då blir träffad i hjärtat, så böjer han sig. Han böjer sig där, va? Okej, jag har fått budskapet. Nu åker vi badar. Jag tänker, om man har legat badad där vid Jordanstranden den morgonen där. Så ser man den gubben där. Tänker, den killen där. Ska han bada eller inte? Han går ner, han går upp. Han går ner, han går upp. Han går ner, han går upp. Han doppar sig 7 gånger. Den 7:e gången han kommer upp, så står det. Och då var hans hy som en gosses hy. Men det du och jag inte såg, det var att hans hjärta var som ett barn också. Han hade fått en förvandling på insidan. Han åkte hem jätteglad. Han hade klarat Guds prövning i en prövning som inte var från Gud. Min fråga till dig ikväll, kan du klara Guds prövning i den prövningen du går igenom? Och det är hjärtats prövning. Det är när Gud prövar våra hjärtan. Kommer jag satsa ändå, trots att det inte blir som jag hade tänkt? Kommer jag göra det i alla fall, när det inte går min väg, när det går mig emot? När jag blir kanske arg och vred och vill göra de här sakerna. När hjärtat blottläggs. Va? Jaha! Nu. När jag var ungdomspastor, det är så många år sedan, så sa jag, en del reagerade på, nej, ska det vara på det här sättet? Nu går jag ut i världen och dricker öl. Va? Och det säger man det nu, för det är ju ingen som, jaha, så alltså gör du det. Då var det radikalt om någon gick ut och drack lite öl. Men nu får jag ta i lite med att säga, nej, nu går jag ut i garaget och sniffar lim istället. Det är lite kraftigare så, va. Beviset på att nu får det vara nog. När vi struntar i det här och nu går jag inte den vägen. Hjärtat prövning när det inte blir som jag hade tänkt. Det andra jag får upptäcka, hur det står till med mitt hjärta, det är när jag blir kastad i brunnen. Du vet, Josef blir kastad i brunnen. Vem var det som kastade honom i brunnen? Hans bröder. Du vet, det är inte syndarna som kommer att kasta dig i brunnen. Utan det blir bröderna. Det blir de där som inte ska syssla med kasta i brunnen uppgifter. Det är helt fel grej det där. Att de ska slänga dig i brunnen. De avvisar dig, de förkastar dig, de föraktar dig. De slänger dig i brunnen. Och de gaddade sig samman mot Josef och säger, nu kastar vi honom, vi dödar vi honom, slänger honom, blir vi av med det här problemet. Så slänger honom i brunnen. Vad tror du hände med Josef nere i den brunnen där? Den stunden han fick ligga där och tänka, vad händer nu? De som mina älskade bröder slänger mig här, varför gör de så? Nu går Josef igenom en prövning. Och den prövningen kommer ifrån Gud. Josef, kommer du fortsätta tro på mig? Kommer du fortsätta hålla ut i det här? Även om de där gör så mot dig. Han går igenom en test. Han går igenom en test, han kommer i fängelse. Han går igenom test på test på test. Och så står det så underbart. När Josef kommer igenom allt samman. När han fick rädda dem som hade slängt honom i brunnen. Så fanns det ingen bitterhet. Det fanns ingen vilja att ge igen och slå tillbaka. Det fanns ingenting sånt. Utan då säger han någonting väldigt starkt. Han säger så här. Det var Gud som sände mig hit före er. Det krävs en process för att komma fram dit. Att landa där och upptäcka att Gud var någonstans där. Med en prövning mitt i prövningen. Nummer 3. När mina planer blir krossade.
Mina planer går omkull. Mina planer blir krossade. Jobb säger det så bra, han säger så här: mina dagar är förbi, mina planer är krossade. Det som var mitt hjärtas begär, det har gått sönder, det har bara krossat. Där kommer en prövning. Prövningen är från Gud. Mitt i allt det där. Ibland är det den där ugnen vi får gå igenom. Jag hörde en sån fin berättelse om det där. Mannen som jobbar med krukor, va? Och en gammaldags sån här kruktillverkare. Så håller han på med krukan, va? Så stoppar han in krukan i ugnen. Så tog han ut den, stoppade in den, tog ut, stoppade in den. Så här. Han hade inga mätare och sådär. Och stod den vid sidan om och tyckte liksom att, vad gör du, va? Och så hade han bara en fråga. När vet du liksom att krukan är färdig, va? Jo, det är mycket enkelt, så. När jag tar ut krukan ur ugnen, snäpper jag med den på den med fingret så här. Och när krukan sjunger för mig, då är den färdig. Han la i min mun en ny sång. En lovsång till min Gud. Du tror att de där sångerna föds på fjälltoppen? Nej, de föds ner i dalgången. Du tror att dina budskap kommer födas på fjälltoppen? Nej, de föds ner i dalgången. Sen uppe på fjälltoppen så kan du proklamera det som är fött där nere i dalgången. Där inne i ugnen. Va? Där inne det bränner, det är stekhet, va? Det är ju, så vidare. Men när kan han ta ut mig ur denna ugn då? När krukan sjunger för mig, då är det färdigt. Om han tar ut dig, det bara låter som... Dags att gå in i ugnen igen. Jag vill säga någonting ytterligare innan jag ska avsluta några andra tankar så jag är färdig. Jag skulle vilja uppmuntra dig. Jag är ju inte dummare än att jag förstår av en sån här stor folkskara som vi har ikväll. Så är det många här som är mitt i en prövning. Hur kan du veta? Är du en profet, Stefan? Ja, det kanske jag är, men inte i den bemärkelsen. Jag inser ju när jag bara sitter och räknar över här så ser jag ju det. Att här finns ju många människor som kanske är mitt i sitt värsta moment, tycker du? Du kan gå igenom det jättetuffa grejer i ditt liv. Då vill jag uppmuntra dig och alla andra också. Jag vill säga så här. Se dig omkring under tiden nu. Därför att där någonstans där du har din prövning, där ligger också din kallelse. Du är så upptagen med att försöka ta dig ur det här. Så du har kanske glömt eller missat att mitt i allt det där som du går igenom nu, där ska det formas ett verktyg som Gud ska använda för din framtid. Jag hoppar aldrig att förundras över människor som lever ut en kallelse. Vad de har gått igenom. Varför tror du att du har haft de ekonomiska utmaningarna? Ja, men det har med det att göra. Titta på affärsmän som lyckas. Fråga dem hur de har det bakåt. Så många krascher. Så många svårigheter. Därför att där hade de sin kallelse. Om du ska hjälpa människor. Gissa vilka som kommer pröva dig. Josef blev prövad av bröderna. För han skulle hjälpa bröderna. Jesus skulle frälsa världen. Världen korsfäste honom. Om du kallade att hjälpa hopplösa människor. Då är det inte så konstigt att du sitter på en plats av hopplöshet. Varför då? Du ska ha med dig någonting när du ska hjälpa dem. Jag kan tala om en sak för dig, min vän. Du kommer ur det här du är i nu. Du kommer ur det. Alla prövningar tar slut. Alla prövningar tar slut. Förr eller senare. Du kommer ur det. Men min fråga till dig är. Hur ska du komma ur det? Ska du komma ur det bättre skickad till det du är kallad till? Eller ska du bara komma ur det? Det fanns många när jag var ung kille. Det var många prövningar som jag kom ur. Jag tog mig ur det av mig själv. Jag räddade i det här själv. Och jag upptäckte då att Guds jobb var ogjort. Jag har slutat med de grejerna. Därför jag inser att jag måste låta Gud få göra sitt jobb i mig. Så att jag är bättre skickad nästa gång.
Du förstår, i Guds ord står det så här, att Gud ska bereda en utväg. Varför letar du efter utvägar då? Ska du ta över Guds jobb? Det är du bättre än Gud, du va? Det är Gud som letar utvägen. Vad ska du göra då? Du ska hålla dig till Gud. Därför att om du letar efter en utväg så kommer du hitta en. Men det är också det enda du kommer hitta. Du kommer ut. Men när Gud ger en utväg så är det samtidigt din ingång. Det är en dörr in till en ny tid för ditt liv. Det är en ny säsong för dig som väntar på dig. När Gud sköter utvägen så blir det också en ingång. Kan vi säga någon form av amen här? Jag har haft många utgångar i mitt liv. Jag har haft många kommit igenom i mitt liv på olika sätt. Och jag kände där och då vilken seger. Sen upptäckte jag att Guds jobb var ogjort. Jag upptäckte att krukan sjöng inte. Jag upptäckte att det var ett missljud i krukan här. Och sen dess när jag upptäckte det i mitt liv. Men all detta möda, allt detta. För vad då? Bara en utväg, va? Och därför så har jag slutat bedja de bön jag brukade bedja. Jag ska visa er sen lite till slut här vilken bön jag ber nu för tiden när jag är i såna här saker. Men se det omkring. Det här i prövningen ligger också din kallelse. Hesekiel var kallad till de hårdnackade. Han var kallad till de som har hårda hjärtat. Och när han fick höra kallelseorden så springer han inte ut och predikar. Utan han sätter sig bland dem, står det, i 7 dagar djupt bedrövad. Det gav honom mandat att kunna säga till dem han talade till. Jag har suttit där du sitter. Jag har inte bara ett svar jag kan ge dig nu, min vän. Jag har också förståelse för själva frågan. Jag vet hur det känns. Jag har varit där. Jag har varit i det där. Jag har vad Bibeln kallar för en beprövad tro. Det kom en gammal man till mig. Vet du, pingstpredikant kom till mig. Stefan sa, vet, förr i tiden pingstpredikanten, de skrev i marginalen på Bibeln med bibelorden som de hade liksom levt igenom. Så skrev de i marginalen PE. Prövat och erfarit. Det är mycket bättre än PT, vet du. Personlig tränare. Det är bättre med en prövad och erfaren person i ditt liv. Och vet du vad det är precis vad du ska bli? För den unga generationen, du ska bli en PE. De har säkert redan en PT som får dem att glänsa. Men frågan är, har de någon PE? Va? Har de någon som har gått de där stegen? Har de någon som kan säga så här, jag satt där du sitter nu. Jag har gått igenom det där i mitt liv. Men jag har upplevt någonting, att Gud är en trofast Gud. Nu har jag fyllt 56 år och det är alldeles för lite tycker jag själv. Jag skulle vilja vara 75 eller 80 eller något sånt där. För då skulle jag kunna säga precis som David, jag har varit ung. Det kan jag ju säga nu med i och för sig. Jag har varit ung. David sa det på sin ålderdom. Alltså, jag har varit ung, sa han. Men jag har aldrig sett Gud överge sina tjänare och låta dem gå och tigga efter bröd. Han har gjort en del erfarenheter i sitt liv. Han har upptäckt att Gud är en Gud man kan stole på. Gud är en Gud man kan lita på. Jag vet det, inte bara för att jag har läst om det. Jag vet det därför att jag har PE i min marginal på Bibeln. Jag har gått igenom detta. Jag tittar tillbaka och ser där jag trodde att allt var över. Där jag trodde att allt var kört. Där jag upplevde bland alla mina vänner så fanns det bara en vän som stod kvar. Och det var han som har sår i sina händer. Det var han som blev korshängd för mig. Det var bara han som var kvar. Men jag upptäckte när alla andra kanske sviker vid något tillfälle så är det en som inte sviker. Han överger ingen människa. Han lämnar inte någon till sitt öde. Han sviker aldrig någon. Jag har varit ung men nu är jag gammal och jag har en erfaring i mitt liv och det är att det finns en Gud som man kan bygga hela sin tillvaro på. Det fick jag upptäcka i prövningarnas stund. Inte undra på att Jakob säger, gläd dig min vän när du går igenom saker. För du kommer upptäcka någonting om Gud som du aldrig upptäckt förut. Du kommer också upptäcka någonting om dig själv som är nödvändigt för din fortsättning. Du kommer upptäcka någonting om omgivningen som också är nyttigt för dig när du ska bygga din tro på sånt som verkligen håller. Det är därför du får anledning att glädja dig i den här stunden. Därför att så mycket fint kommer komma ut av det här. Det ser du inte nu, men det ser Gud. Du
du ser bara som en myra, ett fält i taget. Men Gud ser hela fältet, hela landskapet. Halleluja. Myror, vet du, de är som de ser ju inte mycket, va? Har du snackat med myran någon gång? De ser inte mycket. Det är därför de inte har, jag tänker på det, va? När de går genom en persisk matta, va? De fattar ju inte ens att de går igenom en sån matta, va? Därför inte de har persiska mattor i sina myrstackar. De fattar inte poängen, va? Men människor stoppar in såna här mattor, för de fattar liksom att den här mattan, den harmonierar, va? Till och med de här mörka fälten passar in här på något sätt, därför att det är inte bara mörkt, det är lite rött och lite gult och lite blått här. Och nu kanske du går igenom det liksom mörk tid i ditt liv och du, fy, va? Du var nyss i det gula och du älskade gult liksom. Åh, gulheten i mitt liv. Åh, jag är underbar. Och jag tror nog att Gud är gul och för att det är liksom din favoritfärg, va? Och så gick du från det rakt in i något grått och dassigt och tråkigt. Och det, fy, värdelöst. Nej, nu blir det lim i garaget. Alltså, nu kommer jag sniffa det. För nu måste jag ha något att liksom piffa upp med mig. Nej, nej, nej. Därför att det liksom i anslutningen ligger andra säsonger, andra färger. Och när du tittar tillbaks och står och tittar på livets matta när du går in i härligheten, och så kommer du säga som David: titta här på mitt liv. Visst, det finns en del grejer där. Det finns, men det skapar ett sammanhang. Det skapar liksom en variation, en harmoni. Men en sak kan jag säga, att Gud är en trofast Gud. Jag såg inte det då när jag gick igenom det där, men jag ser det nu när jag har distans till det. Och därför så kan jag jubla och prisa Herren mitt i de värsta prövningarna. Kan du säga amen till det? Ja, halleluja. Woo! Bara låt mig få ge dig några råd här helt till slut, innan till prövade människor. Nummer ett, bevara ditt hjärta från hårdhet. Se till att du inte blir hård i hjärtat. För då, om det blir det, så har Gud så svårt att få tag på dig. Var noga med det. Och nummer två, fortsätt att vara frimodig, min vän. Herren har inte lämnat dig. Han är med dig. Och det är därför jag bara vill hedra dig här ikväll. Du som kom hit ikväll. Det var det sista du ville göra, men ändå tog du mod till att komma hit. Du vet ju det när vi prövade. Vi är som nollländningar. Vi vill inte se en människa. Nej, nollländning är inte sån. Jag är själv nollländning. Men jag vill ju se människor bara ibland. Men du vet, du går igenom en tuff tid, va? Jättejobbigt, va? Jag har varit med många olika grejer i mitt liv. Och på det området man är prövad. Man liksom, vi missade ett av våra bebisar. När vi har förlorat två barn. Men en vuxen är en bebis. Vi missade en bebis och tappade henne. Vi vill inte se en barnvagn, va? Och alla de här liksom barnvälsingen. Vi hade i kyrkan på den tiden, Livets Ord, och massa barnvagnar. Och Marie har satt där, vi skulle kunna stått där med barnvälsignelse, så gör vi inte det. Jag vill inte se, jag vill inte prata liksom. Jag vill inte vara rolig att ha fått en bebis. Det är inte ett dugg roligt, jag vill sparka ungen i vagnen. Så vi vill inte se det. Varför ska du ha en bebis och vara glad för när inte vi fick det? Det vet man kan bli. Jag är inte bättre än så. Är inte du heller. Men då ändå liksom, vem går på möten i alla fall? Ja visst, jag vet, du vill inte lyfta händerna, och så hamnar du jämte väderkvarnen som bara lyfter händerna och vevar runt så du får liksom tinnitus i öronen av hans sus. Jag vet vad som händer i mötena. Och du känner, fy vad jobbigt ska jag vara här. Och så har du ändå kommit hit ikväll. Jag vill bara hedra dig. Att du är här ikväll. Vet du varför vi gör det? Därför att, min vän, det är inget fel på dig. Du är bara på en plats i ditt liv där det liksom är i brännugnen. Och visst skulle det vara skönt om jag kunde säga till dig, ikväll ska du ut ur ugnen. Det är inte alls säkert du ska ut ur den. Utan budskapet är kanske, Herren vill hjälpa dig att stå ut i ugnen. Vi ska ha förbön här ikväll. Jag kommer inte lägga händerna på dig och inga andra heller och säga, nu löser jag det från denna prövning. Det vore ju kanske det värsta som kunde ha hänt dig. Därför att Guds jobb måste bli gjort. Men fortsätt att vara frimodig. Herren har inte förkastat dig. Han är med dig mitt i det här. Och sen har jag redan sagt, men jag kan säga det igen. Sök Gud, inte utvägen.
Första Korinthierbrevet 10, vers 13. Ingen annan frestelse har drabbat er än vad som människor får möta. Gud är trofast. Han ska inte tillåta ni frestas över förmågan. Utan när frestelse kommer så ska han bereda en utväg så att ni kan härda ut i den. Så han ska sköta utvägen. Vad är det oftast vi håller på med när vi prövar det? Vi springer och letar efter exit-skyltar överallt, va? Jag måste komma ut ur det här, va? Jag måste ut ur det här. Men det är så att han ska bereda utvägen. Han sköter det. Vad ska du göra då? Du ska söka Gud. Hålla dig till honom. Och vila i tanken att Gud ordnar med utvägen. Och du säger, men det tar ju som väldigt lång tid. Ja, men det är ju samtidigt ett helt nytt kapitel av ditt liv som ska öppna sig här nu. Du ska ju in i en ny säsong med ditt liv. Du kommer ju igenom på ett helt annat sätt. Om du låter Gud göra jobbet. Men varför skulle han skicka in en sjuka som inte sjunger? Världen behöver ju en ny sång. Världen får vi upptäcka, här kommer ett ton av hopp, här kommer ett ton av framtid och så vidare. Och om inte du är färdig där, vad ska du göra i en ny säsong med Gud då? Låt Gud få göra sitt jobb. Under tiden kan du bara vila i tanken att han fixar en utväg som också blir ingången i en ny tid för dig. Vad ska du göra då? Ja, det finns en bön du kan be. En bön som fungerar. Och jag har funnit ut att det är den enda bönen som fungerar för prövade människor och i prövningens tid. Be Gud om vishet. Och det har att göra med vad Jakob fortsätter att säga det, om någon av er brister i vishet. Du förstår? Jag ägnade jättemycket tid åt i början att be Gud att ta mig ur det här. Och det är bara en person till i det här mötet som har bett sådana böner. Ni andra har ju aldrig bett sådana böner, för ni är ju så långt gångna, va? Nej, vi har alla varit där. Gud, ta mig ut ur det här. Jag orkar inte det här. Ta mig ut, Gud, ge mig. Och det har jag slutat med för många år sedan. Jag ber inga sådana böner längre. Utan jag vet ju att Gud ska ta mig ur det här. Jag tvivlar inte för fem öre på att Gud ska ta mig. Och sen har jag också slutat och liksom själv försöka ta mig ur. För jag vet att jag kan ta mig ut ur det här själv. Människor som inte tror på Gud, de tar sig ur prövningar. De löser grejer. Vet du, människor är fantastiska när det gäller att överleva. Men jag vill inte bara överleva, jag vill övervinna. Jag vill komma igenom i ett genombrott. Va? Och där har inte jag vad som krävs. Det är bara Gud som har det. Amen. Och därför så bara sluta. För jag har haft sådana liksom halvdana grejer i mitt liv. Att jag upptäckte efter ett tag, jobbet var ju inte gjort. Va? Prövningen var borta, pressen var borta, trycket var borta. Men det som skulle ha hänt i mitt liv blev aldrig gjort. Tills nästa gång och nästa gång kanske och den tredje gången kanske det jag upptäckte. Stefan, det är en prövning från Jesus nu i ditt liv. Den måste du ansluta dig med och du måste jobba med den och säga ja till den i ditt liv och klara Guds test i ditt liv. Och då får man be den där bönen som fungerar. Herre, ge mig viset nu. Hur jag ska förhålla mig till det jag går igenom. De här människorna som slänger mig i brunnen nu. Det här som, nu blev det inte som jag hade tänkt, Jesus. Hur ska du, Jesus, jag behöver din viset. Hur jag ska vandra igenom den här saken i mitt liv. För jag vill inte bara komma ut ur det här. Jag vill komma ut ur det här på ditt sätt, Herre. Därför att jag vet att då blir det till gagn för mig. Då blir det till hjälp för mig i mitt liv. Kan du säga? Jag har många sådana här punkter till. Jag kan hugga in någon till bara här. Genom att du själv har blivit prövad så har du mycket lättare att visa empati för dem som går igenom saker. Jag vill vara lite ärlig med det. Man får vara det här på arken. Det är så skönt, tycker jag. Man får liksom säga som man upplever det. Jag var ganska kaxig när jag var ung. Så. Jag var het. Jag var liksom sådär. Jag var lite stöddig, måste jag erkänna. Jag kan säga ärligt till dig, jag är inte speciellt stöddig idag. Jag är inte det. Jag gjorde säkert illa med människor. På grund av liksom min ungdomliga liksom hållning där. För jag hade inte varit i ugnen. Men jag är inte det idag. Varför är jag inte det, Stefan? Det är därför att jag är prövad. Jag är prövad. Och jag kan säga på många områden. Jag vet hur det där känns. Och jag skulle absolut aldrig
försöka vinna några poäng på dina prövningar. Försöka förhäva mig över det du går igenom. Aldrig. Därför är jag så tacksam idag att man får komma till en sån plats där man liksom på det sättet kan förhålla sig till sin omgivning på ett annat sätt. Jag visste nog svaret, men jag förstod inte riktigt frågan. Du vet, läkare och sådana som kan svaret, va? De är jättebra. Men det är inte riktigt så kul att sitta hos dem. Va? De kan bota det, fixa det och så vidare. Men vad är det du känner när du sitter där? Men så ibland får du uppleva en sån här människa som de bara, du känner att de bryr sig. Va? Svårt att förklara vad det beror på. Men jag kan ge dig ett ord på det. Det har med deras hjärtan att göra. Ofta människor som så att säga inte har egentligen fattningsförmåga när det gäller saker och ting. De är oftast de som är bäst på att säga till hur det ska vara. De som inte har några barn, vet du, de är experter på barnuppfostran. De vet allting. Och de kan allt om att fostra upp barnet. De vet precis hur barn inte ska tigga godis i affären. Va? De vet precis hur barnen ska sitta stilla och vara tysta på möten. De kan allt sånt. Va? Tala gärna om det också. Men sen har de den där som har en 3-4 unga. Liksom. Och det hänger spyor på tröjan på dem. Och de har den här speciella doften som småbarnsföräldrar har. Inte parfym, det är inte, vet du. En blandning mellan bajs och spyor. Va? De har det liksom på sig hela tiden. Det är de där trötta människorna. Det finns ingen som är så trött som småbarnsföräldrar. De kommer till kyrkan bara för att somna. Va? Deras högsta dröm på semestern, det är att få sova. Vad ska vi göra, älskling? Vi har några dagar lediga här nu. Vad ska vi göra? Vi sover, va? Det är en längtan de har, va? Det är inte, ska vi resa dit? Ska vi titta på några kultur trevligt? Nej, vi går och lägger oss, va? Vi sover, va? Och då vet du när det är, och nu har de 3-4 unga, så då vet du liksom att det är inte helt lätt det där med att vara förälder, va? Det är därför som det är så här med barn, va, när de växer upp, va? Jag tänker på den här killen där, när han var 16 år gammal, så sa han om sin pappa: min pappa är sinnessjuk, va? Han är inte klok i huvudet, va? Och sen blir grabben 20 år, va? Då säger han om samma pappa: det är fantastiskt vilken utveckling min pappa har haft de senaste 4 åren, va? När du tänker på dina egna föräldrar. Jag menar, när du själv blir förälder, när du själv får tonåringar och så tänker hur dina föräldrar var mot dig när du var tonåring, då förstår du liksom, det är ju några riktiga hjältar det här, mina föräldrar, hur de har klarat detta. Det är därför som 40-50-åringen avgudar ju sina föräldrar. Det var de mest fantastiska människor som någonsin har levt. Därför att nu har du själv blivit prövad och du har själv en erfarenhet, då är det mycket lättare att känna empati, va? Mycket lättare att förstå själva problemet, va? Och det är därför det som alltid är en fördel att bli äldre. Fick jag ett amen på det, va? Ett enda amen fick jag. Alltså, jag brukar säga till ungdomar, ni är unga, kom över det där så fort ni kan, va? Därför att det finns den kortaste tiden i ditt liv kallas du för ungdom. Den längsta tiden i ditt liv kallas du för vuxen. Om du är det eller inte, det är en annan sak, men du kallas för det i alla fall. Och det är någonting fantastiskt att få komma till den. Det är därför jag tror någonstans där att tänk att få bli en riktig PE, va? En riktig person som har det där registret, va? Som har allt det där och som kan bara använda den där arsenalen av liksom dyrbara skatter och leverera över det till en ung generation. Det är väl fantastiskt. Vad ska man säga när man är 17 år och bara har finnar? Det är enda man har, va? Vad ska man säga då? Köp finngrejs, va? Men när du blir lite äldre, vet du, när du får liksom lite ärr och lite grejer och har varit i ugnen några gånger och skrivit ditt namn där inne och säger här, been here before, och när du kommer in här, va, och så kan du titta på de unga människorna, vet du, som du möter i ditt liv och så lägger du armen om dem och kramar dem och säger: min älskade vän, det kommer att bli bra med dig, halleluja.
Alltså det kommer att bli bra med dig. Halleluja. Tänk bara, man, nu är jag klar med predikan, så nu snackar jag bara. Jag bara flödar lite. Det är bonus här nu bara. Tänk på den gamle mannen, han var gift med samma kone, samma fru i 50 år, va. Och idag är ju det en enorm bedrift, va. Men och den unge killen var nygift, va. Han har väl stött på sitt första problem, va. Medvårdsproblemet, va. Har du hört om medvårdsproblemet, va? Vill du höra det? Jag tröttar ut det här ikväll. Ja, det var en nygift, va. Han kom direkt från världen, va. Och nu vill inte jag röja vem det här är, för allihopa vi vet om det här är, om jag går för djupt in på det. Men det kunde ha hänt någon annan också. Men han var nygift med det här. Han gifte sig med en evangelist, va. Hon hade tjänat i liksom så. Och han kom rätt från världen liksom. Han var danslärare, vet du. Han var liksom rakt in liksom i pingstväckelsen. Och så fick han henne, va. Och hon var ju en helig människa för honom, va, liksom. Han har ju en massa andra erfarenheter. Så när de gifte sig, berättade han, så sa han, han låg i vakt hela bröllopsnatten. Han visste inte vad han skulle göra för någonting. Det ligger ju liksom heligt här jämte mig, va. Efter ett tag började han ju tina upp lite grann, och det blev ett äktenskap och allt sånt där, va. Och så började de här grejerna, va. Och en dag berättade han för mig, så skulle de iväg på ett bröllop, de var lite bråttom. Och de var ju fattiga också, för de var ju tjänade i Guds rike. De hade inga pengar. Och då skulle de åka iväg på det här bröllopet. Och då så sätter de i frukosten, va. Och då finns det bara en medvårdsskiva kvar, va, till den här brödet då. Och då, eftersom de inte har utvecklat så mycket kommunikation när man är nygifta, så tänker han så här. Det finns bara en medvårdsskiva kvar. Nu kommer hon att fråga mig. Nu håller jag på att säga hans namn, men jag ska inte göra. Hon kommer att fråga mig. Det finns bara en medvårdsskiva kvar. Ta den du. Men då kommer jag att svara av min godhet. Kommer jag att svara, nej, så gör vi inte. Vi delar på den, så får vi hälften var. Det här satt jag och tänkte i mitt huvud. Men jag hann inte ens tänka klart. Förrän kändes att han kommer ut som en grävskopa och bara drar in hela medvårdsskivan. Och sen tuggar hon i sig den så här. Och då tittar jag på henne. Och då tänker jag, vem har jag gift mig med? Vem är? Vilken otäck människa. Hon tog hela medvursten. Det är obehagligt. Men jag sa ju ingenting, för att det gjorde jag inte. Men det startade i mig. Så åkte vi iväg. Och jag kände att det bara koka i mig. Så. Och vi var halvvägs till bröllopet. Jag kunde inte köra längre. Så jag ställde mig vid sidan. Och då vände sig min nyblivna fru till mig. Vad är det? Så? Och då var jag tvungen att säga. Vad är det? Du frågar mig vad det är. Som om du inte visste vad det är. Nej, jag vet inte. Vad är det, min älskling? Spela inte det med mig, va? Vad är det liksom? Precis som inte. Du har gjort någonting hemskt här idag. Något fruktansvärt har du betett dig så illa, va? Oj, vad har jag gjort då? Jag vet, hjälp mig. Ja, men om vi säger så här då, va? Medvurst. Va? Vad menar du? Ja, men du tog ju den sista medvurstskivan. Och då säger hon, va? Har jag ätit medvurst? Och där så slog det mig, va? Hur korkad jag är, va? Här sitter jag och retar upp mig med lite medvårdsskiva. Och liksom att hon tog den, hon var ju inte ens medveten om. Det var ju hennes bakgrund. Här lever man i sig allt som finns. Va? Här är inga problem. Låt oss, vi dricker medvårds här. Va? Det är inga problem. Hon har den bakgrunden. Jag kommer från, det var ingen slagsmål om medvårdsen hemma. Utan den fick vi, ja. Så insåg jag det, att vi var olika. Och vi måste prata igenom saker och ting. Det där har hjälpt mig så mycket när jag tänker på våra medvurstproblem. För du har också ett medvurstproblem någonstans i dina relationer, va?
Den kanske inte är medvurst, utan det kanske är liksom hur man sitter i bilen, eller om man får ha tuggummi i bilen, eller om man får lämna glasspapper där på sidan i bilen, va? Sådana där grejer som vi hänger upp oss på. Eller man får åka utan att ha en sån där lite skydd för den här dragkroken där, va? Du har levt hela ditt liv utan skydd där. Ja, inte undra på, dina byxor är ju helt nedsmetade med olja. Och så kommer den nygifte och han har ju polerat sin där, va? Och du bara slänger de där grejerna där, va? Det är sådana här problem som sker i alla äktenskap. Och det hade väl den här mannen upptäckt, den här unge killen upptäckt, att vi är ju olika här, va? Och kört med det här trumfkortet där. Hemma hos oss så steker vi aldrig skinka på det sättet. Hemma hos oss så, min pappa lagar köttbullar hemma. Kan inte du laga köttbullar? Nej, du är ju köttbullar hela du. Och så håller man ju på det här sättet och larvar sig framåt. Det hade han väl upptäckt, den nygifte. Och så tittar han helt uppgiven med den gamle mannen som har levt med den här hustrun i alla dessa år. Och så suckar hon och säger: hur har du lyckats att hålla ihop ditt äktenskap i 50 år? Jag har ett medvårdsproblem hemma. Vi håller på att skilja oss här. Och då tittar mannen på honom och säger så här: nej, det är mycket enkelt, min vän. Du förstår att jag och min fru, vi växte upp i en tid då man var tvungen att reparera det som gick sönder. Kan du säga halleluja? Och där någonstans ska jag sluta ikväll. Tack Jesus, säger Linda. Tack Jesus. Amen. Tack Jesus. Äntligen. Tack Jesus. Halleluja. Jag förstår vinkeln här, va? Tack Jesus, han ska sluta. Kan du som spelare komma fram och sätta dig, pianisten där, va? Har vi någon, du som spelar så fint på de här maskinerna där. Jag bara tittar ut över den fina skaran här ikväll, så jag kan inte låta bli att tänka så här. Om man fick sitta ner med dig 10 minuter eller en kvart, eller kanske inte ens behöver mer än 5 minuter, skulle jag ju snabbt förstå. Och eftersom jag pratar så mycket om, så fattar ju du redan det från min sida. Och här sitter ju människor som är reparerade. Här sitter ju människor som har haft många stormar och många grejer i livet, va? Och det är fantastiskt när man tänker på Jesus, va? Hur han kan ta någonting som är så sönderslaget och förstört och ödelagt, som människor bara lämnar till sitt öde. Och så bara samlar han ihop bitarna och så reparerar han det. Och så gör han dig starkare än vad du någonsin har varit. Det är fantastiskt. Halleluja. Jag vet inte riktigt hur jag ska landa i det här eftermötet, men det är inte så viktigt heller, därför att det här är liksom det blir en öppen inbjudan här. Alla av oss har något förhållande till prövningar på något sätt. Vi vet någonting om det. En av mina punkter som jag inte nämnde förr var i förbifarten. Det är därför så viktigt att inte sammanlikna sig själv med andra. Därför att vi blir prövade på olika sätt. Och jag är så långt fram i mina tankar med det här och all erfarenhet man har. Det är att jag förstår att det är kopplat med kallelsen. Det är kopplat med kallelsen. Jag har varit på många punkter i mitt liv där jag bara känt som bottenlös hopplöshet. Så bottenlöst. Och när jag känner att det finns ingen botten där, så känner jag ändå att det tar i någonstans. Och så känner jag hur Herren bara håller mig där. Men jag vet någonting om hopplöshet. Jag vet någonting om det. Och därför så får jag så speciellt hjärta för människor som går igenom hopplöshet. Som känner liksom att allt hopp är liksom borta. Och du är här ikväll också. Kanske är på den platsen i ditt liv. Och därför sa jag som jag sa förut: hedra dig. Att
att du kommer till ett möte som det här. Du vet ju att vi är glada och hoppar och skuttar här och allt det där. Ändå kom du hit. Det är underbart. Halleluja. Jag kommer ihåg att jag var på en tid i mitt liv där jag kände så här att jag vill inte träffa en människa. Jag vill inte möta någon människa. Jag orkar inte se en människa. Man kan vara på de där platserna ibland. Men du vet att Herren, han tar oss vidare. Han tar oss igenom. Halleluja. Jag skulle säga till dig, min vän, hasta inte i det där. Försök inte så kvickt som möjligt komma loss ifrån det, utan låt verket ha sin gång. Låt Gud arbeta. För det är så vackert det han håller på med. Det blir så vackert i din själ, kommer bli så vacker. Det kommer bli så fullt av olja ifrån himlen. Låt Herren få göra sitt verk i ditt liv. Halleluja, tack Jesus. Tack Jesus. Jesus, nu ber vi dig. Du som känner alla hjärtan här ikväll, du som vet var vi befinner oss någonstans i våra liv. Jesus, vi är så tacksamma för allt du har gjort i våra liv, Herre. Och allt du fortsätter att göra, Jesus. Tackar dig, Jesus, för att du ser varje person, Herre. Du vet var de befinner sig någonstans, Herre. Jesus, där viset behövs, Herre, där ger du fritt och villigt utan hårda ord, Herre. Tack Jesus också för att du är den som skapar utvägarna, Herre. Åh, Jesus. Tack för att krukorna ska få sjunga, Herre. De ska få sjunga, Jesus. Det ska föras en ny lovsång, Herre. Det ska föras en ny ton, Herre. En ton som kommer från ditt hjärta, Herre. Genom denna prövningens tid, Herre. Genom denna ugn, Herre. Ska det föras en ny ton, Jesus. Tacka dig för det, Herre. Prisa dig, Jesus. Aj, aj. Falla med hand och lovorgarna, sekiljarna och tjockarna. Böjer oss inför dig, Jesus. Tack för en ny sång som ska födas. Födas mitt där i ugnen, Herre. Oh, Jesus. Du som både frälser och hjälper. Du som helar och förvandlar. Du lyfter en hopplös ut ur hopplöshetens plats. Ställer honom på en plats av frid. Där förlusterna har funnits, Herre. Där kommer rikedomen av vänner och nya relationer, Herre. Tack för det, Jesus. Mörker och fruktan har haft sin plats. Där kommer ljuset. Och där kommer framtidstron, Herre. Prisa dig. Vi lyfter våra hjärtan till dig, Jesus. Vi lyfter våra liv till dig. Du som är med oss nere där i dalen är den samma som vi talar om på höjden. Du som aldrig sviker någon människa, trofast är ditt väsen. Du som står där vid vår sida, aldrig släpper taget om våra liv. När vi vänder oss bort kommer du efter. När mörker och hopplöshet lägrar sig i vår själ, då kliver du in med ditt ljus. Åh, Jesus, halleluja. Och tack för ikväll, Jesus, du lyfter den som är svag. Hela den som är sargad. Tack Jesus för att du kommer med din glädje ikväll. Stärker det som vacklar i denna stund. Och Jesus, vi lyfter vår blick och vi ser på dig. Jesus, vi lyfter vår blick och vi skådar dig.
Ingen annan är som du, Jesus. Ingen gör de under som du gör. Och därför säger vi Jesus. Sjung hans namn. Vi sjunger Jesus. Lyft hans namn. Vi sjunger Jesus. Vi sjunger Jesus. Du är den enda Jesus. Hålla oss hela vägen. Du är den enda Jesus som bär helt igenom. När andra sviker så sviker inte du. Nej. Du är med oss, Herre. Och du hjälper oss. Och du stärker oss, Jesus. Ja, Jesus, tack för att en dag får vi skriva i marginalen på våran bibel. Prövat och erfarit. Halleluja. Med en beprövad tro så kan vi ta framtiden an. En tro som är hamrat fram genom olika grejer. Och när vi möter människor som är prövade som vi, så säger vi, jag vet hur det är. Ja, jag har suttit där du sitter, min vän. Jag vet hur det känns. Jag vet hur det är. Men jag vet också att han som var med oss där uppe på höjden är den samme som är med oss här nere i dalen. Halleluja. Och därför kan vi säga, du kommer igenom. Kom igen nu då. Ja. Du kommer igenom. Ja. Nu står vi upp tillsammans. Jag kan säga, du kommer igenom. Ja, det gör du. Ja, du kommer igenom. Finns inget berg som är för högt. Finns ingen dal som är för djup. Nej, det finns ingen ung som är för het. Nej, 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 nej. Därför vi vet att du kommer igenom. Det gör du. Ja, du kommer igenom, min vän. Halleluja. Och därför att med Jesus mitt i båten, så kan du börja le mitt i stormen. Så är det. Han som har stillat så många stormar i ditt liv, han kommer att stilla även denna storm. Halleluja. Och han kommer att göra dig bättre skickad för den tid som du går in i. Halleluja. Min kära väckelsearbetare. Min kära väckelsearbetare. Du är gjord för skörden. Du är gjord för en skörd som kommer. Du är skapad för en tid som kommer. Halleluja. Men du går inte in i en tid utan sår. Nej, för en skörd som kommer är så full av sår. Ja, det gör det. Det kommer en skörd. För det du har sått i dina tårar ska du få skörda med jubel. Halleluja. Och därför kan du glädja dig. Det kan du göra. Därför att Jesus, han ser dig. Halleluja. Kan du vända dig om till den som står jämte dig och säger till med din kärleksfull ton och säg så här: du kommer igenom. Kan du sjunga lite grann också? Du kommer igenom. Kom igen nu då. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Ja, det gör du. Ja, du kommer igenom. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Sjung med mig. Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Ja, det gör du. Du kommer.
kommer igenom. Du kommer igenom. Jag tycker det är så underbart. Jag tittar på Linda, jag tittar på Gunnar, Susette där, som jag känner till lite grann om resorna som är gjorda. Och tänker jag så här. Och det är ju också så här att det är inte alla gånger som vi liksom kläder i ord allt som man går igenom. Det ska man inte göra heller. Ibland så finns det läge för det. Jag tänker på dig också som du berättar lite grann om ditt liv för mig. Jag kommer inte ihåg vad det heter nu, ursäkta mig. Pernilla. Birgitta. Ungefär samma. Fint båda två. Jag tänker på det. Ni kommer igenom. Kolla vad jag kallar det. Ni kommer igenom. Ni kommer igenom. Vi kommer igenom. Jag tänker på min lilla, nu är inte så lite längre, hon är 26 år. Och vår yngsta dotter, va? Som liksom tittar på pappa och mamma, mest på pappa tror jag. Vi gick igenom så tuffa grejer och sådär. Och så sa hon till sig till pappa så här, nej alltså, pappa, du kommer igenom. Och då vet du, då, där och då va, så kände jag, jag var inte riktigt säker på om man skulle göra det. Men så tittade hon med tron där och så, pappa du kommer igenom det här, kom igenom det här. Och det gjorde jag. Mm. Jag kom en del, igenom en del sår kan jag säga det. Men de är läkta. Du kommer igenom. Kolla marschang, la la la. Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Ja, det gör du. Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Jag kände så här. Ja, det är underbart. Jag kände så här. Jag hade en sån här liksom mardrömstankar. För man har varit predikant länge. Man har lärt sig liksom alla faror. Allt sådär med bitterhet och sådana saker. Va? Jag kände så här. Va? Gode tid. Va? Jesus hjälp mig. Så att jag inte går vidare utan sång. Va? Jag måste ha en ny sång i mitt liv. Jag kan inte gå vidare sånglös. Jag måste ha en ny sång. Krukan måste sjunga. Och det gör den. Jag kan lova dig min vän att den sjunger. Halleluja. Den sjunger där inne. Halleluja. Varenda morgon vill jag gå upp. Varenda morgon vill jag leva. Jag mött så mycket död. Men jag vill leva idag. Halleluja. För jag kommer igenom. Varför då? Därför han som har begynt ett gott verk, han fullbordas vad han börjar. Halleluja. Amen. Oh! Oh! Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Det blir min sång ikväll. Du kommer igenom. Tack Jesus. Ja, du kommer igenom. Du kommer igenom. Kolla mashallah mahan do do do. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Nej, det är en ny sång i ditt hjärta. En sång som världen ska få höra. En ny sång, en glad sång, halleluja. En sång av hopp, en sång av mod, en sång av tro. Det gör du, halleluja. Jag vill öppna upp altaret här framme ikväll och jag vill bjuda in dig som står i en tid utav
prövningar, utmaningar, motgångar. Jag gör en öppen så här, du får komma här och bara så ska vi omsluta dig här ikväll. Halleluja Jesus. Men det är vårt budskap, Fredrik. Det är vårt budskap. Det var en den som kommer. De kommer igenom. Halleluja. Amen. Fredrik, du kommer igenom. Jag kommer igenom. Vi kommer igenom. Åh Jesus. Du kommer igenom. Amen. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Kolla på Shala Balani Oloria. Du kommer igenom. Du kommer igenom. Amen. Sjung den här, proklamera den här. Du kommer igenom. Så sjunger vi, jag kommer igenom. Jag kommer igenom. Det gör jag. Amen. Jag kommer igenom. Jag kommer igenom. Falla på hand och gloria. Jag kommer igenom. Shando la gloria. Jag kommer igenom. Jag kommer igenom. Tack Jesus. Jag kommer igenom. Halleluja. Amen. Vi ska bedja för dig här. Vi som står här framme. Och du förstår ju någonstans att i själva predikan så förstår ju du att vi kan inte bedja att det här bara ska lämna dig nu. Det har du ju fattat. Utan nu ska vi bara ta en stund här nu. Vi ska bedja tillsammans med dig. Och som jag förstod, det har vi många förbedjare som hjälper till här ikväll. Så ber vi. Det är inte egentligen viktigt nu vem som beder för dig. Utan det är viktigt att du får förbön. Och så, det är inte viktigt att jag behöver inte be för dig. Utan det är bara att du gensvarar på det här sättet. Nu är du här. Står du på den här platsen i ditt liv. Och då är bönen så här som vi beder ikväll. Det är Herre, ge mig vishet hur jag ska vandra igenom det här. Du ska inte bara komma ur det här. Utan du ska komma in i det Gud har tänkt för dig. Halleluja. Amen. Ja. Vet att du kommer igenom. Det gör du. Du kommer igenom. Du kan till och med ta dig igenom det här av egen kraft. Men då är det ogjort. Du kommer igenom på Guds sätt. Halleluja. Förädlad, förfinad, renad. Halleluja, bättre skickad. Halleluja, varmare i hjärtat. Mer empati, mer kärlek till människor, mer kärlek till Gud. Mer beroende av Jesus. Halleluja. Så vi ska överlåta oss till Herren. Till Guds process i det här. Kan vi be en enkel bön, du och jag? Vi ber tillsammans. Vi ber så här. Jesus, jag kommer till dig. Du vet vad det är jag tänker på. Och Jesus, nu överlämnar jag mig själv till dig och till din prövning i den här prövningen. Jesus, jag vill inte bara ut ur det här, utan jag vill att du ska få göra ditt verk i mitt liv. Jag överlämnar mitt liv till dig Jesus och till din sak. Jesus, gör mig till den du vill att jag ska vara. Och rena mitt hjärta så som elden renar guldet, så renar du mitt hjärta. Låt den här prövningens ugn få tjäna sitt syfte i mitt liv, i Jesu namn. Och Herre, tack för att du ger mig den vishet jag behöver för att vandra igenom det här, i Jesu namn. Amen. Bara känner heliga ande här. Känner Guds närvaro här just nu. Oh Jesus. Bara ta emot ifrån Jesus. Det kommer människor nu och bara lägger händerna på dig och med dig och omsluter dig. Ber tillsammans med dig. Halleluja. Se dig omkring i dina prövningar.
ligger en kallelse och väntar på dig. Sök inte den utväg du letar efter. Vänd din blick uppåt mot Gud. Se på Jesus och hans kors märkta hand. Han som gick lidandets väg för dig. Han som din seger vann. Tänk inte på vad du har förlorat. Tänk på vad som finns att vinna. Att vinna av Jesus är allt för dig. Kryp upp i hans famn. För du vet min vän, kommer igenom. Du kommer igenom. En gång till. Vilket mörker som än reser sig. Jesus kommer till dig på denna stormiga sjö. Och ger dig frid och glädje i ditt hjärta nu. Ger dig hopp och mod och tro. Ger dig styrka när du är så svag. Ger dig kraft att ta itu med din morgondag. Därför att du kommer igenom. Kommalama sandolororor. Du kommer igenom. Ja, du kommer igenom. Åh, Jesus. Du kommer igenom. Halleluja, Jesus. Nu prisar vi Gud här. Nu sjunger vi och tacka Gud med lovsång här. Och så får du förbön och så blir du välsignad här. Stories of what they think you're like, but I heard a tender whisper of love in the dead of night, and you tell me what it pleased, and that I'm never You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. All I see searches for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. Perfect. You predicted all of your ways.
härligt budskap. Du kommer igenom. Vilket fantastiskt budskap att veta att oavsett om vi står mitt i prövningen så kommer vi igenom. Ikväll har jag med mig en gäst här som heter Monica Loveshjärta. Välkommen. Tack så mycket. Du har ju varit med här under konferensen ganska många dagar. Ja. Och det har varit helt underbart. Jag kom i lördags och har känt att alla möten har varit helt fantastiska. Särskilt ikväll känner jag att det var en nyckel för mig själv personligen. Och något som jag tycker är också väldigt stort är att man ser att tillsammans gör vi någonting som Kristi kropp. För det som ligger i framtiden. Och att Jesus kommer bereda vägen för Jesu återkomst. Mm. Det känns väldigt, väldigt stort. Du berättade för mig precis innan här att du fick en nyckel ikväll under budskapet. Ja. Vill du säga någonting kort om det eller? Och nyckeln är att mitt i prövningen så prövar Gud oss. Prövar vårt hjärta, hur vi förhåller oss till honom. Och vi kan jubla och glädja oss. Det står ju att tacka Gud i livets alla förhållanden. Och att ni gör så, det är Guds vilja för oss. Och för mig på något sätt så känns det som att jag får ta emot ett svar ifrån Gud, från Guds hjärta. Jag satt och tänkte på min mamma faktiskt under predikan. För hon har alltid sagt till mig så här när jag har klagat över svårigheter i livet. Så har hon sagt så här, men Anna, fråga Gud. Vad kan du lära dig på det här? Vad tror du att Gud vill lära dig på det här? Och det ligger ju ganska mycket i linje med det han predikade om ikväll. Att samtidigt som prövningen kommer så kommer det en prövning från Gud. Som liksom visar oss vad vårt hjärta är. Och som tar fram guldet i vår tro och i vårt hjärta. Så att jag vill bara uppmuntra dig om du är mitt inne i en prövning. Ge inte upp utan försök att se på Jesus. Inte se på omständigheterna och på mörkret. Utan lyft blicken och se på Jesus. Och han ska bereda en utväg för dig. Han ska ge dig lösningen. Vi har fått in ganska många böneämnen hit under konferensen. Och jag tänkte att jag skulle läsa upp några stycken. Hej, tacksam om ni ber för min mamma som har opererat bröstcancer och fått förändringar i lungor och lever. Ska röntga mage, tarm nästa vecka. Be att Gud helar henne. Be för en ung kvinna med svåra psykiska problem att hon blir befriad och att Herren även hjälper oss anhöriga att vi får kraft när vi anklagas. Det är en kamp, men Gud förmår. Jesus har vunnit seger. Be för Sigrid, mitt barnbarn. Hon ramlade och slog i handleden idag. Hon har ont, men Herren kan trösta och hela. Det är väldigt många bönämnen som har kommit in och det är egentligen i stort sett allt vi kan mötas av svårigheter. Det är förkylningar, det är cancer, det är relationsproblem, sömnproblem, det är människor som är fast i droger, olika sjukdomar, behov av ekonomiskt under och människor som behöver vänner som ber om en livskamrat. Om fint väder, ja, hitta en församling. Det är det mesta som är mejlat in. Och vi ska be för dig just nu. Och Gud, han är god och han vill ge dig bönesvar. Så sitt och ta emot där hemma och var öppen för det Gud vill göra. Tack Jesus att vi får be den här stunden för de människor som har lämnat in sina böneämnen. Du har hört vartenda ett av dem, Herre. Du vet om varje situation in i minsta detalj, Jesus. Jag tackar dig för det och jag tackar dig för att du vet också och du lider med människor som prövas hårt, Herre, och som undrar varför ska det här drabba mig. Men jag tackar dig, Jesus, för att du är en god Gud som kan förändra den mest svåra situation, Herre. Och jag tackar dig att vi får lyfta upp alla de här människorna just nu inför dig, Jesus. Jag ber för den här lilla flickan som hade ramlat och skadat sin handled, Herre. Jag bara tackar dig för att du är mäktig, Herre, att göra den bra i ett
smärtan där nu. Jag tackar dig att jag får tala till smärtan i den här handleden, att bara gå i Jesu namn. Och vi ber om ett snabbt tillfrisknande, ett snabbt helande, Herre. Och jag tackar dig för de människor som också har mejlat in som har cancer i sina kroppar, Herre. Jag tackar dig för att du är mäktig, Herre. Samma kraft som uppväckte dig från det döda ska du låta verka i dessa kroppar just nu, Herre. Till helande, till fullständigt helande, Herre. Jag prisar dig, Jesus, för att du är våran läkare. Du är den som har betalat priset för varje sjukdom, Herre. Jag tackar dig för det, Jesus. Och jag prisar dig, Herre, för att den människa som också bad om frälsning för sina anhöriga, Herre, för nära och kära, att den personen ska få bönesvar, Jesus. Tack att du har hört varje bön, Herre. Du har hört varje suck, varje tanke har du sett, Herre. Och jag tackar dig för att du redan har berett frälsningen för de här människorna, Herre. Jag tackar dig för att du har möjliggjort en väg, Herre, till dig, till ditt hjärta, Jesus. Och jag tackar dig för att de här människorna bara ska säga sitt ja till dig, Herre. Och ta emot den gåva som du har förberett. Jag prisar dig för det. Tack för bönesvar. Jag bara ber att de här människorna ska få jubla, Herre, och dansa inför dig. Därför att de har fått bönesvar, att de har blivit frälsta, Herre. De människor som de har bett för. Tackar dig för det, Jesus. Jag tackar dig, Herre, att var och en är känd av dig, Herre, och älskad av dig, Herre. Och du kallar dem var och en vid namn, Herre. Jag bara tackar dig att kraft ska utgå ifrån dig, Herre. Den kraften som var och en behöver, Herre. Tack att du ska utplåna sjukdom, Herre. Du ska plåna ut cancer, Herre. Tack för att ditt namn som är över alla andra namn är över namnet cancer, Herre. Vi ska få se hur den smälter bort, Herre. För i namnet. Jag bara prisar dig och ärar dig, Jesus. Jag tackar dig, Herre, att var och en har kommit med sin bönebörda inför dig, Herre. Och du har hört dem, Herre, och du har hört deras rop, Herre, och du har böjt dig ner för dem, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, att du har dragit dem upp ur fördärvets grop, Herre. För du vill ställa dig på den klippan som du själv är, Jesus. Jag tackar dig, Herre. Var en som åkallar dig, Herre, ska få uppleva hur du kommer med din frälsning och räddning och befrielse och upprättelse. Amen. Och helande, Herre. Jag tackar dig, Jesus. Tack, Jesus, för att du är den sanne, Herre, igår och idag. Så och i evighet, Jesus. Amen. Tack, Jesus, att vi också får lyfta upp särskilt de här människorna som är fångade, Herre, som är bundna, Jesus, av droger och av mörker, Herre. Jag bara tackar dig för att det finns frihet, Herre. Och jag tackar dig för ditt ord som säger att en son är ju fri. Han är verkligen fri, Herre. Jag bara tackar dig för att ikväll så kan du befria, Herre, fullständigt befria ifrån droger, Herre, ifrån psykiskt betryck, Herre, ifrån sömnlöshet, ifrån depression, Herre. Jag bara tackar dig, Gud, för din seger på Golgata. Och jag bara går emot allt det här mörkret, Herre, och jag bara bryter makten av dig i Jesu namn. I Jesu namn. Allt mörker får bara släppa sitt grepp. Och vi bjuder in ditt ljus, Herre. Din härlighet, Jesus. Ditt underbara rike, Herre. Tack att du har fört oss från mörkret in i ditt rike av ljus, Herre. Tack att det är där, Jesus, i ditt rike av ljus, där de här personerna hör hemma, Herre. Där den här killen med drogproblem hör hemma, Jesus. I ditt rike av ljus, Herre. Jag bara tackar dig och jag proklamerar ditt ljus in i hans liv, Herre. Och han ska öppna sitt hjärta och han ska ta emot dig som sin Herre och sin frälsare. Jag prisar dig för det, Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Tack, Jesus. Vi ska också pålysa mötena som är imorgon. Imorgon är det torsdag. Klockan 10 är det Gate Claxton. Klockan 14 så är det lovsångsmöte. Alla nationer prisar Gud. Och klockan 19 är det Suzette Hatting. Så har du möjlighet så vill jag än en gång säga välkommen hit att vara med och delta på plats. Annars får du jättegärna följa oss via internet. Och
Du får också gärna fortsätta mejla in dina böneämnen på info@arken.org, så ber vi för dem. Även om vi inte läser upp just ditt böneämne här, så finns det med och vi ber för dig. Och vi tror och vi förväntar oss att Herren ska göra ett mirakel i ditt liv. Den här konferensen, den heter Mirakelkonferensen, därför att vi tror på en Gud som gör mirakel, som gör under, som gör det som verkar omöjligt för oss. Och kom ihåg också att Gud är med dig. Och är du mitt i en prövning så kommer du att komma igenom. Tack så jättemycket för ikväll. Och tack Monica för att du var med. Ja, tack själv. Gud välsigne dig. Och Gud välsigne dig. Hej då.